Svaret är ja. Kammaren övergår nu till att debattera socialförsäkringsutskottets betänkande 1, utgiftsområde 10, ekonomisk trygghet vid sjukdom och funktionsnedsättning. Talmannen och gruppledarna har kommit överens om följande regler för utgiftsområdesdebatterna. Fri replikrätt ska gälla för den första omgången talare, den så kallade utskottsrundan. Statsråd som deltar har också rätt till fri replikrätt på ledamöter i utskottsrundan. Ett replikskifte med fri replikrätt kan omfatta högst två repliker. Den första repliken får inte överstiga 2 minuter och den andra repliken får inte överstiga 1 minut. Talartiden begränsas till 8 minuter. Och då börjar vi med Arin Karapet, Moderaterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Idag ska vi från Socialförsäkringsutskottet debattera betänkande nummer 10. Fru talman, sjukförsäkringen är en av de verktyg som vi som gemensamt i Sverige, i vårt samhälle, utgör vår grundtrygghet. Ingen av oss här inne eller utanför den här byggnaden vet om när och om vi kommer någon gång bli allvarligt sjuka eller drabbas av ohälsa. Därför har vi gemensamt i Sverige en obligatorisk sjukförsäkring där vi som vi gemensamt finansierar, där vi också säger att den som faller utanför, den har också ett skyddsnät som fångar upp den. Och det blir allt tydligare när vi är i mitt i en pandemi. En pandemi där ingen av oss vet om vår liv eller hälsa är i fara. Det vill säga, vi är i fara. Ingen är immun. Det finns inget vaccin. Det vi också vet är att vi har stora grupper i vårt samhälle som är extra sårbara. Om viruset träffar dem så kan deras liv vara i absolut fara. Det är bara att titta på alla våra sjukhus och de dödstal som allt mer stiger för varje dag som går. Fru talman, under det här året så har vårt utskott bland annat tillsammans med regeringen samarbetat väldigt gott i många frågor. Bland annat så tog man initiativ till att man skulle förlänga ersättningen till riskgrupper, det vill säga de som är arbetstagare men som riskerade sitt liv, det vill säga de skulle de gå till arbete så skulle de sätta sitt liv i fara. Så fattade man beslut om att de skulle istället få en ersättning och kunna stanna hemma och inte sätta sitt liv i fara. Eller om man har ett barn som är i riskgrupp så ska man som förälder inte behöva tvingas till ett arbete utan kan stanna hemma och ta hand om sitt barn tills det här viruset har bekämpats. Men fru talman, det funkade väldigt bra i början av pandemin. Regeringen la fram ett förslag om att man skulle förlänga ersättningen till riskgrupper i 90 dagar. När det var 4 dagar kvar på utskottets initiativ, då vaknade regeringen till och förlängde ersättningen. Det skedde inte bara en gång, det skedde 2 gånger. Det vill säga att regeringens senfärdighet, och om man tittar på Riksrevisionens kritik mot regeringen, hur man bland annat styr sina myndigheter, det saknas en tydlig uppföljning, så avspeglas det även i de här frågorna. Vi moderater gick fram ett utskottsinitiativ om att man ska ge ett undantag för prövning av arbetsförmåga efter 180 dagar till de som har drabbats av covid-19. För vi vet väldigt lite om covid-19. Vi vet hur man ska behandla diskbråck, vi vet hur man ska behandla knäproblem. Men covid-19 vet vi väldigt lite om. Och det är väldigt många ute i vårt samhälle som har drabbats väldigt allvarligt till följden av covid-19. Det kan vara en person som har legat inne med respirator i 30-40 dagar. Som har tappat all vikt och inte rört kroppen eller någonting. Den personen har förmodligen arbetsförmåga mot sin vanliga arbetsplats. Men återhämtningen tar tid. Och i och med att vi vet väldigt lite om sjukdomen och sjukvården är belastad, så gick vi fram med ett initiativ för att förlänga detta.
Ja, regeringen kom med ett förslag samma dag som initiativet skulle diskuteras. Men är man ansvarig för ett land och har ett helt departement bakom sig så bör man alltid ligga i framkant. Men nog om det. Det vi vill också från Moderaterna är att regeringen ska ta fram försäkringsmedicinska beslutsunderlag för psykiska diagnoser. Vi kan väldigt mycket om behandla traditionella sjukdomar så som jag nämnde, knäproblem, ryggproblem, besvär med axel etc. etc. Men det vi ser också är att antalet sjukskrivningar på grund av psykosocial ohälsa ökar. Och idag finns inte ett försäkringsmedicinskt beslutsunderlag där både handläggaren på Försäkringskassan och våra läkare kan utgå ifrån så att man åtminstone försöker arbeta enhetligt. Idag är det lite som ett lotteri när man besöker läkaren eller när man kommer i kontakt med Försäkringskassan. Då det kan vara helt och hållet avgörande om hur man skriver ett läkarutlåtande eller vilket engagemang det finns från handläggaren. Därför är det otroligt viktigt att man får fram försäkringsmedicinska beslutsunderlag för just psykiska diagnoser. För det handlar också om att när du väl har blivit sjukskriven så ska principen och målet vara att så många som möjligt ska komma tillbaka till ett arbete. Är det någonting vi ser av coronapandemin, konsekvensen av att vara isolerad, konsekvensen av att vara avskärmad från sociala kontakter. Sjukförsäkring och sjukpenning ska gå till den som är behövande. Och det finns grupper och kommer finnas grupper som inte kunde komma tillbaka till normalt förekommande arbete eller inte alls komma tillbaka till arbetsmarknaden. Men ambitionen ska alltid vara att så många som möjligt ska komma tillbaka till någon form av arbete. Det handlar också om synen på människan, människovärdet. Och när vi ser också att allt fler människor drabbas av psykiska diagnoser. Ja, det vi vet är att den sociala kontakten är extremt viktig. Det är bara att titta på våra äldre. Vad de får gå igenom på våra äldreboenden. När man avskärmas från det övriga samhället. Och det sjukförsäkringen får inte heller bli än bara en försäkring som skickar människor i långvarigt utanförskap. Så som den har gjort tidigare i början av 20-talet. Men nog om detta, fru talman. Moderaternas budgetförslag är en sammanhållen enhet och eftersom riksdagen i steg 1 rambeslutet ställt sig bakom regeringens ramar för statsbudgeten och inriktning på budgetpolitiken så deltar vi inte i det nu aktuella beslutet utan hänvisar till vår särskilda yttrande. Tack för mig. Tack för det och på anförandet har repliker begärts av Mattias Vepse, Socialdemokraterna, Ida Gabrielsson, Moderaterna. Varsågod Mattias Vepse. Tack för det, fru talman. Min fråga till Aron Karapet från Moderaterna lyder så här. Mitt under brinnande pandemi så lägger ni förslag som skulle göra livet mycket svårare för sjuka. På vilket sätt gör ökad otrygghet och risk för fattigdom sjuka friskare? Tack för det. Då går ordet till Aron Karapet. Aron Karapet, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vet inte vilken fråga jag ska svara på, fru talman. Men jag tycker så som vi har agerat i utskottet under det här året visar att det är tvärtom. Alltså, vid två tillfällen så har regeringen släppt fötterna efter sig när det kommer till förlängd ersättning till riskgrupper. Alltså, på riktigt, det höll på att bli ett glapp där människor hade blivit utförsäkrade på riktigt. Det är lätt att slå till med den stora trumman och stora ord. Men det är inte Aron Karapet och Moderaterna som är i regeringsställning. Fru talman, jag tillhör oppositionen. Nu går Mattias Vepse som socialdemokrat i opposition mot sig själv. Så min fråga är, varför drar Socialdemokraterna och Mattias Vepse fötterna efter sig och väntar på att Socialförsäkringsutskottet ska göra arbete åt Socialdepartementet? Tack. Och slutreplik då från Mattias Vepse, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. I våras så var Moderaterna snabbt ute och föreslog 100 miljarder
i stöd per månad till företag, därför att det var ju inte företagens fel att pandemin slog till. Men samma parti tycker att det är sjukas fel att de är sjuka och vill spara 7 miljarder på de sjuka. Och mitt under brinnande pandemi så lägger ni en egen budget, och jag får då upplysa ledamoten om att i er egen budget så föreslår ni ju nya karensdagar. Ni föreslår sämre ersättningar, och ni föreslår framförallt en ny stupstock som skulle slå allra hårdast mot de som är allra sjukast, de långtidssjuka i vårt samhälle. Så min fråga blir ju igen, på vilket sätt gör ökad otrygghet och risk för fattigdom för de allra sjukaste, på vilket sätt gör det dem friskare? Tack. Slutreplik från Arin Karapet, Moderaterna. Fru talman, vi är mitt i en brinnande pandemi. Och nu kommer de stora attackerna mot mig och Moderaterna om vårt särskilda yttrande. Men det är ju faktiskt så att det är Mattias Vepses parti som styr landet. Varför har ni inte gjort de förändringar ni pratar om? Varför väntar ni på att det är oppositionen som ska ta fram initiativ så att covid-sjuka eller riskgrupper inte ska hamna i ett glapp och faktiskt bli utförsäkrade här och nu? Men det säger också lite om synen på människan och sjukförsäkringen. Vi tror att människor kan komma tillbaka till arbete. Och vårt mål är att så många som möjligt ska komma tillbaka i arbete. Och då minskar även kostnaderna. Vi slår inte mot de som är sjukast. Utan det handlar också om att du ska kunna komma tillbaka till arbete. Du har varit frisk en dag, du är sjuk. Men du kan bli frisk återigen. Tack. Det är målet. Tack för det. Då var det replikskiftet avslutat. Och ordet för replik går då till Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack ledamoten. Jag vill börja med att fråga då Moderaterna hur ni ser på de förslag som läggs i budgeten samtidigt som vi har en pågående pandemi. Smittspridningen är stor och vi ser vad det har fått för konsekvenser. Då föreslår ni en extra karensdag att det ska införas. Och samtidigt som vi ser att bara i år söker 20 000-tals människor försörjningsstöd i landets kommuner trots att de samtidigt är sjukskrivna av en läkare, då föreslår ledamoten och Moderaterna att återinföra stupskottstocken och den bortre parentesen. Hur rimmar det här med verkligheten? Tack. Arin Karapet, Moderaterna, varsågod. Fru talman, det är så att när Moderaterna säger att det är en tillfällig undantag så blir undantagen tillfälliga. Jag förstår att vi har olika ideologiska inriktningar och syn på våra trygghetssystem och sjukförsäkring etc. etc. Men vi gör tillfälliga undantag just nu under brinnande pandemin. För att det är man covid-sjuk så vet vi inte, vi vet väldigt lite om vad innebär det att vara covid-sjuk. Och det finns ingen rehabiliteringskedja klar för någon som är covid-sjuk. Eller om man är riskgrupp. Men vi kommer faktiskt komma till ett normalläge. När det finns ett vaccin. Och vår inriktning är att samhället ska inte lämna någon efter sig. Det innebär är det sjuk så ska det också finnas en uppföljning. Det ska inte sluta med som det gjorde på 20-talet, början av 20-talet. Där man fick ett beslut av Försäkringskassan så fick man inte ett enda samtal mer från Försäkringskassan eller övriga samhället. Man skickades till livsvarig utanförskap. Man lämnades helt ensam. Det finns alltid brister och brister måste rättas till. Men jag kan säga att jag kan ta ett livslevande exempel. Min mor. Min mor var fullt frisk i början av 2000-talet och tillhör en av dem som förtidspensionerades av regeringen Göran Persson. Och jag kan säga att hon var inte sjuk. Men när hon fick höra från hela samhället att hon är sjuk så började hon tro på det. Och det tog flera år tills hon kom tillbaka i arbete. Och det gjorde att jag som växte upp i ett sånt hem blev väldigt lidande.
Men det som gjorde att hon kunde komma tillbaka in i övriga samhället var att man började följa upp. Man började ringa. Hur mår du? Vi vet att du finns. Och idag så har hon bara ett halvår kvar till pension. Men hon fick många år tillbaka. Hon gjorde många år på arbetsmarknaden. Tack. Efter det. Tack. Tack för det. Slutreplik. Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Moderaterna verkar tro att Vänsterpartiet är mot rehabilitering och arbetsmiljösatsningar. Jag tror att Moderaterna har läst sin egen partibok då. Och för er som inte vet så ska jag avslöja idag. Det är så att jag själv var en av de här människorna som du pratade om. Som hade aktivitetsersättning för att jag hade en kronisk sjukdom. Det framkom bättre mediciner och jag kunde börja jobba igen. Under den tiden fick jag en helt annan hjälp än när jag till exempel har varit sjukskriven nu. Så jag tror att det finns fler olika bilder om hur det där är. Men min sista fråga är att jag blev väldigt glad när jag såg att Moderaterna har lämnat in en fråga nu där de vill att regeringen ska tillse att sjukskrivningstalen inte ska kunna pressas ner genom sin reglering i styrningen. Då undrar jag, kommer ni att bifalla Vänsterpartiets initiativ som är precis på den frågan som finns i utskottet? Tack. Slutreplik till Arin Karapet, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag vet inte exakt vilken fråga det är och från vem det har ställts. Om det är från en enskild ledamot, vilket jag misstänker. Men för svaret på avslutningsvis i den här debatten så är det så att vi är mitt i en brinnande pandemi. Vi gör tillfälliga undantag för att avlasta vården. Se till att människor som är i riskgrupper inte behöver sätta sitt eget liv i fara. Men vi kommer komma till ett läge där det finns ett vaccin. Och vårt mål som samhälle ska alltid vara att den som är sjuk ska få ett samtal. Den ska få rätt vård. Utskottet har tagit initiativ där regeringen brister i sin uppföljning och styrning av Försäkringskassan. Det är inte acceptabelt att en sjuk skriven person inte blir kontaktad av sin arbetsgivare eller sjukvården eller Försäkringskassan. Ingen länk är starkare än den svagaste länken och det är vårt ansvar att se till att hela kedjan funkar. Tack. För att så många som möjligt ska komma tillbaka i arbete. Tack. Och därmed var det replikskiftet också avslutat och jag kommer be er att ni går åt varsitt håll och sen så bjuder vi då Julia Kronlid, Sverigedemokraterna, till talarstolen för anförande. Varsågod. Fru talman, ja, Sverige befinner sig just nu i en mycket tuff tid. Välfärden är under hård press och hjältarna inom sjukvården sliter hårt med att både vårda dem med covid-19 samt hantera all övrig sjukvård. Jag vill rikta ett stort tack till alla samhällsfunktioner som kämpar hårt i detta nu under denna brinnande pandemi. Jag vill också sända mitt varma deltagande till alla som förlorat sina nära och kära under pandemin. Fru talman, vi debatterar idag budget för utgiftsområde 10, trygghet vid sjukdom och funktionsnedsättning. En trygg sjukförsäkring är en av de viktigaste grundstenarna för en trygg välfärd under en pandemi. Och under en pandemi är det i synnerhet avgörande, både för att kunna förebygga smittspridning genom att ta bort karensavdragen, skydda personer i riskgrupp att utsätta sig för smitta genom att ge ersättning till riskgrupper, samt vara ett nödvändigt skyddsnät för de som drabbats av sjukdom. Och jag anser dock att regeringen här har haltat rejält i att uppfylla detta, även om vissa åtgärder har vidtagits efter hårda påtryckningar från oppositionen. Fru talman, vi satsar för 2021 mest av alla partier på utgiftsområde 10. Vi investerar sammanlagt 5,3 miljarder mer än regeringen. Men då ramarna redan är beslutade får vi fram våra budgetförslag i ett särskilt yttrande. Fru talman, det har under pandemin visat sig att viruset som resulterar i sjukdomen covid-19 inte beter sig som en vanlig influensa, utan kan utöver att vara livshotande ge långvariga sviter efteråt. Detta har för många resulterat i sjukskrivningar och svårigheter att ta sig tillbaka till arbete. Och flera av de som drabbats av covid-19 är också personer som har blivit sjuka efter att de frivilligt ställt upp och arbetat inom vården under pandemin. Att dessa personer sedan får besked om utförsäkring på grund av ett stelbent regelverk, det är skandal. Men tyvärr är det så att utförsäkringar på dessa grunder inte är något nytt för många i Sverige.
Vi har en situation där människor blir av med sin sjukpenning trots bedömning och intyg på arbetsförhinder finns från både arbetsförmedling och läkare. Det här visar på att vi har en sjukförsäkring som inte fungerar som den ska. Fru talman, till råga på alla andra problem är en redan överbelastad vård med långa väntetider nu ännu mer överbelastad under pandemin och tillgången till vård och rehabilitering är kraftigt begränsad. I ett sådant läge borde extraordinära åtgärder ha vidtagits av regeringen. Och vi har föreslagit initiativ att under 8-dagarsgränsen helt borde frysas fram till dag 365. Men då det inte fick gehör i utskottet föreslår vi ett initiativ om att den tillfälliga förordningen som åtminstone kunnat göra undantag för människor att utförsäkras efter under 80 dagar när de inte ens får tillgång till vård och behandling i alla fall skulle förlängas efter årsskiftet. Vi ansåg även att förordningen borde breddas och ses över då den visat sig ha brister. Vi var då inne i december, redan inne i början av december och regeringen hade ännu inte gett besked om den här förlängningen. Men efter att flera partier la initiativ om det här och viss en dag skulle ta beslut i utskottet, ja då kommer regeringen besked om att de tänker förlänga. Det är tur att regeringen har en opposition som ligger på dem. Och att regeringen agerar efter påtryckningar i oppositionen, ja det har varit talande för flera fall under hela hösten. Det är naturligtvis positivt att regeringen förlänger den här tillfälliga förordningen. Men vi anser som sagt fortfarande att den har stora brister. Och det finns exempel på människor som fortfarande utförsäkras trots att de inte får den vård och behandling de borde ha rätt till. Fru talman, Sverigedemokraterna har länge kritiserat den stenhårda gränsen vid dag 180. Det är inget vi har börjat med under pandemin. För idag, när personer efter 180 dagar bedömas mot fantasijobb på hela arbetsmarknaden. En arbetsmarknad med väldigt spännande jobb där man inte behöver kunna gå, man behöver inte ha någon kognitiv förmåga, där man kan vila på arbetstid och arbeta med både hjärtflimmer och cancer. Ja, förlåt, jag reglerar lite nu, men den här typen av jobb är nog väldigt sällsynt i verkligheten. Men enligt de bedömningar och underlag som personerna får från Försäkringskassan, ja då finns den här typen av jobb. 2015 var det 10% av de som lämnade sjukförsäkringen i dag 180 som gjorde det på grund av avslag. Medan man hittills i år, enligt nya siffror, har hela 40% lämnat på grund av avslag. Det är en dramatisk ökning som har skett under den socialdemokratiska regeringen. Samtidigt ser vi givetvis inget självändamål med långa sjukskrivningar och att personer lämnas i utanförskap. Det kan på sikt bidra till också till psykisk ohälsa. Men ingen väljer att bli sjuk. Det kan drabba vem som helst av oss. Och i det läget menar jag att fokus måste skifta från regeringens målsättningar till varje pris, oavsett det mänskliga lidande det kan innebära, få ner sjuktalen och få fram en fin statistik. Till att istället fokusera på rätt stöd och rehabilitering och skapa förutsättningar och positiva incitament för återgång i arbete i små steg. Fru talman, mot bakgrund av det har vi föreslagit i vår budget också långsiktigt att skjuta på den prövning som görs mot hela arbetsmarknaden i dag 180 till dag 365. Vi anser att den prövningen istället ska begränsas till den egna arbetsgivaren i första hand eller i alla fall mot riktiga jobb som finns i verkligheten inom det egna yrkesområdet. Det här är ett förslag vi drivit sedan 2018 men tyvärr inte fått gehör för. Men det är däremot lovande att regeringen nu aviserat att lagändringar för bedömningen efter 180 dagar kommer att komma i mars nästa år så att det lättare ska kunna göras undantag från prövningen i dag 180. För att ytterligare underlätta under pandemin har vi föreslagit och budgeterat för under början av året att automatisera prövningen efter 60 dagar så att det inte görs någon överprövning av läkarintygen utan att man helt enkelt det ska räcka med ett läkarintyg. Och sen tycker jag att läkarintygen och läkarens bedömning av personens hälsa och arbetsförmåga måste uppvärderas kraftigt. Vi har även förslag på att fullt ut slopa karensavdragen. Inte bara en schablonersättning som regeringen har utan full sjuklön från dag ett. Fru talman, för övrigt i vår budget satsar vi resurser på de som är mest utsatta i sjukförsäkringen och har sjukersättning på garantinivå. Vi satsar 500 miljoner för att stärka sjukersättningen med 300 kronor i månaden. Vi stärker även bostadstillägget för att ligga på samma nivå som för pensionärer. Då vi anser att det är helt orimligt att människor som har en permanent sjukdom eller funktionsnedsättning ska ha sämre villkor än pensionärer. För detta budgeterar vi 700 miljoner kronor årligen.
Fru talman, ett antal utredningar kring sjukförsäkringar har också visat på allvarliga brister i utredningsarbetet kring individen. Enligt underlaget i regeringens egen budgetproposition går det att läsa att det går passerar i genomsnitt 400 dagar för kvinnor och 392 dagar för män innan det första avstämningsmötet sker. 400 dagar! Jag tappade hakan när jag läste det. Det är inte acceptabelt. Vi ser med oro på att också på att de riktade bidrag som har funnits till sjukskrivningsprocessen enligt en överenskommelse mellan regeringen och SKR kommer upphöra från 2022, trots att bristerna fortfarande är ofantliga. Och för att förbättra stödet till individen satsar vi 100 miljoner kronor mer än regeringen 2021 och 500 miljoner kronor mer för 2022 och 2023 för att kompensera att de här bidragen dras in. Fru talman, det är också en mycket oroande utveckling att sjukskrivning till följd av psykisk ohälsa ökar kraftigt. Det här är en av de vanligaste sjukskrivningsorsakerna idag och många människor upplever att de möts av oförståelse och okunskap i bedömningen av sjukpenningen. Vi har även en stor satsning för att minska sjuklönekostnader för mikro- och småföretag. Detta skulle kunna även sänka tröskeln för att anställa personer efter en lång sjukskrivning. Fru talman, slutligen vill jag framföra att jag är djupt beklämd och oroad över den allvarsamma situation som många som redan utförsäkras befinner sig i. Jag vill verkligen rikta en uppmaning till regeringen och socialförsäkringsminister Ardalan Shekarabi att nu omgående skicka nya signaler till Försäkringskassan. Det kan inte längre vara överordnat att få ner antalet sjukdagar. Det måste vara överordnat att ge rätt stöd och rehabilitering till individen och inte utförsäkra människor mitt under brinnande pandemi. Och jag hoppas på att vi kan nå fram till långsiktiga, hållbara förändringar i sjukförsäkringen. Och när vi har nått dit, att de människor som har utförsäkrats nu ska kunna få en chans till en omprövning. För det är på tiden nu att vi får en mer hållbar och rättssäker och trygg sjukförsäkring. Fru talman, det här är sista debatten innan jul och jag vill också tacka alla kollegor i utskottet och kanslipersonalen för detta väldigt speciella år. Trots vissa meningsskiljaktigheter tycker jag vi haft goda samtal och diskussioner under dessa extraordinära omständigheter. Särskilt tack också till presidiet som trots tekniska utmaningar med långa Skype-möten lyckats hålla god stämning och låtit alla komma till tals. Jag vill också skicka en särskild hälsning till Solveig som slutar nu efter jul. Tack för alla många kloka inlägg och pragmatisk inställning i många sammanhang. Jag önskar dig stort lycka till i vad du tar dig för framöver. Så god jul till alla i utskottet och även till talmanspresidiet. Ursäkta att jag drog över tiden. Tack för det och vi önskar naturligtvis detsamma. Då är det en replik begärd så Julia Kronlind får stanna. Det är en replik begärd utav Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, talman. Ja, tack ledamoten. Det låter ju väldigt bra här när ledamoten pratar om rätten till ersättning för de som har drabbats av sjukdom. Men min fråga till Julia Kronlid är varför tar inte Sverigedemokraterna bort straffskatten för alla sjukpensionärer i ert budgetförslag? Tack för det. Ordet går då till Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, ledamot Gabrielsson, för frågan. Ja, det här är en fråga som vi håller på att titta på. För att jag tycker ju att givetvis så borde det ju, man kunna uppnå det, att det är en mer likvärdig och rättvisa skatter. Vi har tittat på det på pensionsfrågan till exempel. Just i år har vi istället valt att höja garantinivån i sjukersättning för att i alla fall kompensera det något. Det är alltid svåra prioriteringar som ska göras inom sjukförsäkringen. Vi har också väldigt många satsningar. Vi har bland annat under den här skriande pandemin nu gett föreslagit ett engångsbidrag på 10 000 kronor till alla. Så att jag också ska nå till dem som har sjukersättning och som har går på pension och olika former av bidrag. Så att inte bara skattesänkningar ska gälla de som arbetar. Men det är ett förslag som vi tar med oss och håller på att titta på och se om vi kan, hur vi ska ställa oss i det framöver. Men vi satsar ju 5,3 miljarder mer regeringen på det här området. Och vi har många olika saker som ska, en förslag bland annat att stärka bostadstillägget också. Som ändå ska kunna ge en stark ekonomi för de här personerna som har sjukersättning. Tack. Och slutreplik då till Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod.
Ja, jag vill bara börja med att ändå beklaga att Sverigedemokraterna, som många andra partier, inte tycker att sjukas inkomst är lika mycket värd som andra människors inkomst. Vänsterpartiet lägger mest till de sjuka på det här utgiftsområdet. Jag tror Sverigedemokraterna och några andra partier lägger pengar också till McDonald's-restaurangerna och ger nedsättning av arbetsgivaravgiften. För de själva sjuka får alltså med våra förslag 2000 kronor mer i månaden efter skatt. Det är ingenting jämfört med, det är mycket mer jämfört med det Sverigedemokraterna lägger i sin budget. Tack. Slutreplik, Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman och Ida Gabrielsson. Nej, vi värderar inte ersättningen för sjuka lägre än någon annan ersättning. Och vi som sagt är ett av de partier som satsar mest pengar på att stärka ekonomin. Både genom att stärka sjukersättningen och att stärka bostadstillägget. Sen kan man alltid göra mer. Men sen har vi också lagt pengar på att förändra bedömningen i de här i den här rehabiliteringskedjan som finns, vilket ju kan förhindra att människor utförsäkras och blir helt utan ersättning. Vi har också föreslagit lättnader i regelverket kring sjukersättningen, för idag är det 80% som får avslag på sjukersättning. Så att vi har ju lagt pengar även på sådana satsningar i vår budget, och som sagt, jag tycker att det är beklagligt att Ida Gabrielsson anser att vi inte skulle värdera bidragen till sjuka när vi är ett av de partier som har det mest generösa budgetförslaget för just sjukförsäkringen. Tack. Och då var det replikskiftet avslutat, och ordet för anförande går då till Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, corona har fått många att inse att alla kan vi bli sjuka. Tänk att det skulle behövas en pandemi för att fler politiker skulle börja förstå att sjukdom eller funktionsnedsättning inte är något man väljer, det är något man drabbas av. När S- och MP-regeringen 2015 införde siffersatta mål om antal sjukdagar började Försäkringskassan att utveckla metoder för att utan lagstöd avslå ansökningar från människor som uppenbarligen är för sjuka för att arbeta. Det är inte bara Vänsterpartiet som är kritisk. Forskare har kallat det här för en rättsskandal. Sedan dess har andelen utförsäkrade fyrdubblats. Det är uppenbart att regeringens styrning helt satts ur spel. Det siffersatta målet är borttaget, men arbetsmetoderna finns kvar. För att istället för att utförsäkringarna minskade har de ökat. Årets statistik visar att andelen avslag slår ytterligare rekord. Försäkringskassan menar att bakom de kraftiga ökningarna ligger en så kallade kvalitetskontroller, vilket utan byråkratsvenskan betyder att de dubbelkollar varje beslut som innebär ett ja till förlängd sjukpenning. Generaldirektören på kassan menar att de frångått arbetssätt där de så kallade objektiva fynden låg till grund för avslag. Men så ser verkligheten inte ut. Bevisligen nekas personer med exempelvis symptomdiagnoser, såsom vissa extrema smärtstillstånd, fortsatt ersättning, då man trots läkarintyg och trots all kunskap och forskning som finns på området påstår att det inte går att belägga att den som är sjuk är sjuk. Även Inspektionen för socialförsäkringar kritiserar Försäkringskassans handläggning av aktivitetsersättningen och regeringens styrning av myndigheten. Jag citerar ur rapporten. Det är problematiskt att andelen avslag och beviljanden kan pendla kraftigt utan att vare sig lagstiftning eller rättspraxis har ändrats. Inte minst ur ett rättssäkerhetsperspektiv. Information om att bonussystem finns för att uppmuntra personal till att göra avslag har kommit till oss via media flera gånger. Och också idag
har det kommit att man slår vad på kontoret om hur många som ska dö i corona i Försäkringskassans kontor i Gävle. En oberoende genomlysning av Försäkringskassans styrning och arbetssätt måste till. Och regeringen behöver i regleringsbrevet vara tydliga med vad som gäller. Alla som är sjuka ska ha rätt till ersättning. Fru talman, undersköterskan Kristin Udding, som jag har lärt känna, smittades i jobbet av covid-19. Hon blev långtidssjuk men nekades sjukpenning. Istället för extra betalt för sin insats fick hon själv betala och använda sin semester under sjukdomstiden. Kristin ryckte in när samhället behövde. Men vad finns samhället nu för henne? Är det det budskapet vi vill skicka till vård- och omsorgspersonalen? Är vi inte bättre än så? Vi har för få undersköterskor. Men istället för att Kristin kan jobba kvar som nu på 50% och rehabiliteras uppmanas hon att säga upp sig och, som det heter, söka ett heltidsjobb på den öppna arbetsmarknaden. Normalt förekommande arbete heter det. Rena fantasijobben om du frågar mig. Tror de på tomten där också? Fru talman, att Kristin och andra sjuka under lång tid gått ut och berätta om hur det faktiskt ser ut är jag helt övertygad om att det är det starkaste skälet till att Vänsterpartiet fick gehör för kravet om att mjuka upp bedömningen vid dag 180. Men eftersom lagen inte träder i kraft förrän i mars får inte Kristin ta del av det hon själv åstadkommit. Hon är idag utförsäkrad. Men redan dagen efter beskedet tar Kristin på sig visiret igen. Biter ihop och, som hon skriver själv på sin Facebook: nu ska jag gå och provta en kollega för covid-19. Då det är min arbetsuppgift så ställer jag självklart återigen upp i frontlinjen. Så min uppmaning är: släpp prestigen och partipolitiken. Visa nu att det går att lösa det här. Ställ upp på Kristin så som hon har ställt upp för oss. Släpp på de hårda prövningarna mot tidsgränserna tills den nya lagen träder i kraft. Fru talman, den universella mirakelkuren i Sverige 2020 tycks heta Försäkringskassan. Så var också förra året, men nu har de nog nått oanade höjder. Det är som Jesus Kristus själv tagit över myndigheten. Gå dit och du blir frisk direkt. Har du en tumör som fyller halva skallen? Ryck upp dig. Välj glädje. Istället för handpåläggning har vi nu handläggning. Och du blir friskförklarad direkt. Prisad var det Försäkringskassan och regeringens direktiv. Efter ett besök hos kassan kan ME-sjuka gå på vattnet. Fru talman, hela utgångspunkten är fel. Systemet är fel och har varit det sedan alliansregeringen realiserade jakten på de sjuka. Det måste göras om hela sjukförsäkringen och rehabkedjan. De skarpaste tidsgränserna behöver tas bort och rehabiliteringen måste bli individanpassad och realistisk. Läkarintyg ska gälla. Det borde åtminstone stå klart för alla partier att tidsgränsen vid dag 365 också måste bli mer realistisk och att prövningen mot låtsasjobben ska tas bort. Många tusentals personer söker bara i år försörjningsstöd trots att de samtidigt är sjukskrivna av en läkare. Människor tvingas leva på sina anhöriga. En del lever inte alls. Självmord har känts som den enda utvägen. För dem och för alla som förlorat sin SGI till följd av åren med regelverken måste samhället ta ansvar. Vänsterpartiet har föreslagit att tillsätta en kriskommission som ser över det här. Människor som kastas ut i systemet måste få komma in igen och få rätt till ersättning. Men de andra partierna säger hittills nej. Om du är kroniskt sjuk eller har en funktionsnedsättning som innebär att du inte kan jobba ska du självklart ha rätt till varaktig ersättning.
Så är det inte idag. Senaste årets statistik visar på ett bottenrekord i antal beviljanden. Så fru talman, vad blir årets julklapp? Föräldrar har inte råd att köpa vinterjackor till barnen. Andelen av barnfamiljerna som lever med låg ekonomisk standard har under 2000-talet fördubblats. Samtidigt så sänks i år arbetsgivaravgiften för ungdomar mellan 19 och 23. Enligt alla bedömare är det som att kasta pengar i sjön. Inte ett enda nytt jobb. Men för McDonald's de kommande åren, då blir det julafton varje dag. Vissa barn kommer tillbaka från jullovet och berättar om lyxiga fjällsemestrar, medan andra inte kommit längre än till hyreshusets lekplats. De har inte blivit fattiga. De har gjorts fattiga. Det ska vara klart för oss. Det beror inte på dem. Det beror inte på deras föräldrar. Det beror på politiska beslut som fattats i den här kammaren. Fru talman, ingen sjuk ska behöva gå till jobbet. Smittspridningen ska alltid hållas nere. Om Vänsterpartiets budget hade fått gälla skulle därför karensavdraget tagits bort permanent. Och garantinivån i sjuk- och karensdagen tagits bort permanent. Och garantinivån i sjuk- och aktivitetsersättningen höjs. Vi tar bort karensavdraget permanent för att ingen sjuk ska behöva gå till jobbet. Och självklart ska också bostadstillägget höjas på samma sätt som för ålderspensionärer. 2000 mer i plånboken skulle det bli varje månad. Det är inte fy skam, men det borde vara mer. Vänsterpartiet lägger överlägset mest pengar på det här av alla partier, men det är inte tillräckligt. Fru talman, den sociala avgifterna har länge legat på ungefär samma nivå, men utbetalningarna har minskat med över 100 miljarder. Det är vi löntagare som själva betalar för sjukförsäkringen med vårt avstådda löneutrymme. Det här är vår rätt. Det är ingen allmosa. Vi har förtjänat det. Vi för in pengar i systemet, andra för ut. Vi bygger upp, andra bryter ner. Det känns nästan som fake news för att det är så galet. Men tyvärr så är det inte. Det behövs ingen Sherlock Holmes för att lista ut var pengarna tagit vägen. Under samma period sänkte Alliansen skatten med över 100 miljarder. De som tjänade allra mest fick mest. Januaripartierna fortsätter nu med samma slags fördelningskurva. Bara i år sänks skatten med 30 miljarder. Trots det blir straffskatten för landets sjukpensionärer kvar. Den tar Vänsterpartiet bort i vår budget. Fru talman, pengarna går alltså inte längre till ersättningssystemen utan till de som tjänar mest. Glöm småtjuvarna. Här har vi den stora bluffen. Fru talman, min dotter är 5 år. Allt med julen är magiskt. Sorgligt nog finns det människor i Sverige som inte har råd med julmat. Snickare, lärare och undersköterskor, kroniskt sjuka eller funktionsnedsatta. Helt vanliga människor som du och jag. Med den enda skillnaden att de haft oturen att bli sjuka. En mamma till en flicka i samma ålder som min skriver att hon vill dö för att hon inte har råd att ge sitt barn en julklapp. Ta in det, den smärtan. Det är så många som har drabbats. Daniel, Charlotte, Ann-Marie. Tusentals är de berättelserna jag skulle kunna återge. Det är så massivt att jag inte kan begripa hur inte alla kan se att något måste göras. Och det är snabbt. Är det för att de är sjuka som de inte längre är betrodda, sedda som människor? Någon annan förklaring är svår att se när så lite händer. Men samtidigt, fru talman, så känner jag mig hoppfull mer än på mycket länge. Det pågår inte längre en tävling om vem som är bäst på att jaga sjuka. Människor som för länge sedan utförsäkras inte får ta del av de förbättringar som nu kommer var de som stod längst fram för den förbättring som vi nu ser. Det är stort. Det pratas om förändring, nu fattas det bara handling. Ursäkta att jag drog över tiden. Tack så mycket. Tack för det. Ja, jag noterar att det var 50% mer tid än vad som ledamoten anmält. Nu går ordet för anförande till Hans Eklind, Kristdemokraterna. Varsågod.
Tack, fru talman. Kristdemokraternas förslag när det gäller detta utgiftsområde om ekonomisk trygghet vid sjukdom och funktionsnedsättning finns utförligt redovisat i vår partimotion. Och vi har ett särskilt yttrande i detta avsnitt men deltar inte beslutet då Kristdemokraternas förslag till ramverk redan fallit. Kristdemokraternas utgångspunkt är att socialförsäkringarna ska bidra till att skapa en ekonomisk trygghet oavsett när och var du befinner dig i livet. Du ska kunna lita på att det gemensamma bär när du själv inte förmår. Vi tror att mycket mer kan göras för att fler inte ska behöva bli sjuka. I måndags diskuterar vi familjepolitiken och familjens frihet att själva få bestämma hur man vill lägga sitt familjepussel är viktig för föräldrarnas hälsa. Vi tror att en större ekonomisk frihet ger större trygghet, inte minst då bland barnfamiljer. Vi tror också att en annan politik än den som förts som hade möjliggjort att vi har fått kapa ner de vårdköer som har byggts upp under en lång tid. Det skulle också minska oron och påfrestningarna hos de nära och kära över huruvida någon ska kunna få vården i tid. Med en kristdemokratisk politik där vi lägger en betoning på människor att öka människors egenmakt och valfrihet så skapas också bättre förutsättningar för en god hälsa i samhället. Ett människovärde är inte kopplat till antalet timmar en person arbetar. Inte heller till hur produktiv han eller hon är. Vi lever inte för att arbeta, men ett arbete kan ju vara avgörande för en persons välmående, självförtroende, men också upplevelse av sig själv. I grunden så är ju människan en arbetsam person. Hon mår bra av att sysselsätta sig och att känna att hon är delaktig i det gemensamma. Det kan man göra via arbetet, men också i familj och bland släkt och vänner. Genom ett jobb så kan en person skapa många av de här förutsättningarna som behövs för att känna sig delaktig. Så det går liksom inte att bortse från att möjligheterna att få gå till ett jobb är viktigt. Och jag tänker också på alla dessa små barn som inte kanske har möjligheten att få se mamma och pappa gå till ett jobb. Det nedstämmer mig, alltså gör mig lite ledsen. Därför inte minst så vet vi att utanförskap kan också utsatthet kan ofta gå i arv. Så att ha ett förebyggande perspektiv som jag börjar med, men också ett perspektiv om att ha ett effektivt rehabiliterande arbete för att människor ska kunna återgå till arbetet är viktigt. Fru talman, en politiker ska alltid vara ödmjuk. Så är det. En politiker får heller aldrig bli så glad i ett system att man inte ser de problem som faktiskt kan visa sig. Det finns heller inget system, menar jag på, som är helt perfekt och som passar alla till 100%. Så är det naturligtvis också med rehabiliteringskedjan. Kristdemokraterna vill därför utveckla rehabiliteringssystemet. Vi menar att alla inte kan jobba 100% av en heltid, så är det. Men vi menar att alla ska ha möjlighet att jobba 100% av sin förmåga. Och om det är arbetsförmågan, inte arbetsoförmågan, som är i centrum och som har utgångspunkten, ja, då inser vi att då krävs det mer flexibilitet. Därför så menar vi kristdemokrater exempelvis att de här fasta stegen som finns i sjukpenningen, sjukersättningen och rehabiliteringspenningen på 25, 50, 75, 100, de måste vi ändra på. Det måste vara mer flexibelt. En person kanske behöver gå upp 10% ytterligare och kan göra det i en rehabiliteringsprocess. Det förvägras den personen idag för stegen är satta med 25% mellanrum. Vi vill också, för att minimera risken att saker och ting faller mellan stolarna, Försäkringskassan får ett mycket tydligare mandat. Exempelvis för att ansvara för omställningsmöten med Arbetsförmedlingen som vi vet är viktiga. Vi vill ge den som är försäkrad en rätt till något som vi kallar för mentor. Alltså de som befinner sig i en utsatt livssituation eller som man av andra skäl inte förmår att tillgodogöra sig en rehabiliteringsprocess kan komma att behöva någon person vid sin sida. Som hjälp, bollplank men också som inspiratör. En uppmuntrande hand som kan hjälpa personer att kliva över en tröskel som han eller hon inte förmår att göra på egen hand.
Med en mentor vid sin sida så minskar också risken att den här personen faller ihop. Och det bidrar också till minskad stress och oro. Fru talman, eftersom systemet är till för att stödja människan får vi inte blunda för de problem som uppstår när tider förändras och förutsättningarna blir annorlunda. Personer som är utbrända och eller deprimerade måste få tid att rehabiliteras i sin takt. Allt för många har blivit utförsäkrade. Inte för att de har gjort fel, utan därför att det har inte varit så att rehabiliteringen har nått vägs ände, men också därför att kunskapen fortfarande inte är på topp när det gäller alla typer av sjukdomar. Så vi är optimistiskt inställda inför det arbete som vi vet nu kommer ske i närtid. Regeringen har ju aviserat att det ska komma något i mars kring detta. Och här ser vi fram emot att på ett konstruktivt sätt delta i ett arbete som gör att vi tillsammans gör sjukpenningen och processen, systemet, bättre. Det jag däremot är lite besviken och alltjämt lite upprörd över, det är hur hanteringen har sett ut från regeringens sida när det gäller de långtidssjuka i covid-19. Flera har blivit utförsäkrade. Det är så att kunskapsläget är inte alltid på topp när det gäller olika typer av saker och ting. Men när det gäller just covid-19 kan man konstatera att kunskapsläget är nästintill icke-existerande. Vi vet fortfarande inte så mycket om det här viruset. Men framförallt, och det är ju det som är det intressanta för oss när vi diskuterar socialförsäkringen här idag, så vet vi väldigt lite om vilka typer av rehabiliteringsinsatser som man ska sätta in för att hjälpa en person som fortfarande efter 6 månader är långtidssjuk, alltså har en nedsatt arbetsförmåga på grund av viruset covid-19. Sjukdomen är ny, så det är inget konstigt. Men det är också någonting då som jag tänker att vi borde kunna ta till oss och se att okej, det här är en helt ny sjukdom som drabbar människor. Det finns ingen korrelation mellan att man måste ha legat på IVA för att man ska vara långtidssjuk. Även personer med väldigt milda, begränsade symptom är långtidssjuka efter 6 månader. Så i avvaktan på det så tänkte vi då att ja, men då kanske vi ska se över den här, hur vi hanterar just den här gruppen. Och det var ju därför som Kristdemokraterna tillsammans med Moderaterna la ett utskottsinitiativ om ett tillfälligt särskilt undantag från de här tidsgränserna i socialförsäkringen för de långtidssjuka i sviterna covid-19. Nu vann inte det initiativet något gehör, så det arbetet hoppas jag att vi tillsammans, vänner, kan fortsätta att bedriva. Hörrni, jag ska snart debattera migration, så jag tänker inte önska någon en god jul och gott nytt år än. Men det är ju så att den här debatten är, i alla fall med all säkerhet, den sista debatten som jag har tillsammans med Solveig Sander. Jag är ny i riksdagen, om man nu får säga så, efter 2,5 år fortfarande. Du har betytt massor för mig. Inte minst därför att jag sitter i pensionsgruppen precis som du. Och det har varit så otroligt fint att som kristdemokrat sitta bredvid centerpartisten Solveig Sander i socialförsäkringsutskottet och få goda råd och lite tips på vägen. Jag har uppskattat det oerhört mycket och jag vill önska dig all välsignelse in i den framtid som nu väntar utanför riksdagshuset efter nyår. Och framförallt stort tack för allt, Solveig. Lycka till. Tack för det. Och då har repliker begärts på anförandet från Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet, och Mats Berglund, Miljöpartiet. Ordet för replik går först då till Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Hans Eklind. Jag vill börja med att berömma Hans för att Kristdemokraterna verkar ställa upp nu på den här nya omsvängningen de har gjort, att ge en mer generös rätt till sjukpenning och sjukersättning, och att vi kanske då kan få igenom de här förändringarna i utredningen. Då verkar det finnas majoritet, så det kan ju Socialdemokraterna också anteckna här i kammaren. Men sen skulle jag ändå vilja säga några saker om det som Hans Eklind pratar om när det gäller de som smittas av corona och blir långtidssjuka.
I september la jag ett utskottsinitiativ om att den här gruppen skulle ses över på ett särskilt sätt och att man skulle kunna få ett undantag. Då röstade Hans Eklind och Kristdemokraterna nej tillsammans med övriga partier. Sen kom det till mig, jag fick bättre kunskap och insåg att det går inte att undanta en specifik diagnos. Dessutom så har de flesta, eller många av dem, som är långtidssjuk i covid-19 just en symptomdiagnos där man inte säkert kan fastställa att det är just covid-19 som har gett dem de symptom som de uppvisar. Det är en stor anledning till att de också nu hamnar utanför. Så det enda sättet att se till att det inte sker massutförsäkringar nu under pandemin, det är att släppa på prövningen mot hela arbetsmarknaden vid dag 180 för alla sjuka. Alltså att om det är undersköterska och troligtvis kan ställa om eller vi kan se över det sen, så ska du inte behöva söka jobb som någonting annat utan ta det lugnt hemma. Och även om du blivit sjuk och du inte kan fastställa att det just är långtidssjuk i covid-19, så ska du prövas mot det jobb du har vid dag 180. Är inte det rimligt nu under pandemin? Tack. Då går ordet till Hans Eklind, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för talman och tack Ida Gabrielsson för frågorna. Först och främst, vi ska väl inte springa allt för mycket i förväg när det gäller det arbete som ska bedrivas. Jag sa väldigt tydligt i talarstolen att vi ser fram emot att få vara en konstruktiv part i, så att vi kan se till så att vi får en bättre fungerande sjukpenning. För jag tror inte att det finns egentligen något parti som tycker att, ja, men att folk blir utförsäkrade trots att man fortfarande har en nedsatt arbetsförmåga, att det är rimligt. Det finns en rad olika förslag som de här delbetänkarna har kommit med under bara i år, som vi menar på innehåller en hel rad spännande saker som jag tänker att det här måste vi gå vidare med. Och det har ju även socialförsäkringsministern aviserat. Och det handlar om att komma igång med processen tidigt. Exempelvis. Så att man hinner slutföra saker och ting. Och Riksrevisionen har ju också kikat på det där och kommit fram till att det är så att det dröjer för länge innan de här rehabiliteringsprocesserna kommer igång. Men det handlar också om att kunna koordinera arbetet på ett bättre sätt. Det finns flera som måste arbeta. Och jag hör väldigt ofta att man riktar in sig så ensidigt på Försäkringskassan. Alltså Försäkringskassan är viktig, det är en myndighet och de ska leda arbetet. Absolut, svar ja. Men det är också så, för att en rehabiliteringsprocess ska kunna fungera så måste ju också den enskilde, arbetsplatsen, företagen, hälso- och sjukvården engageras. Och den koordineringen och se till så att det stödet finns och att ansvars också utkrävs, det är ju naturligtvis helt avgörande för om man ska lyckas. Och sen så hoppas jag att Ida Gabrielsson noterade då, jag kan väl skicka tillbaka en fråga. Skulle Vänsterpartiet kunna tänkas att stödja Kristdemokraternas förslag om en mentor? Alltså att man får hjälp i övergången från sjukförsäkringen till in på arbetsmarknaden. För det här har vi ett förslag, ett konkret förslag som vi finansierar också fullt ut. Där vi faktiskt vill ha arbetsplatsrådgivare som hjälper den som ska gå in på arbetsmarknaden igen och ta det där klivet över tröskeln. Tack. Slutreplik Ida Gabrielsson. Varsågod. Absolut. Det tror jag absolut att Vänsterpartiet skulle kunna göra. Vi får ta förhandlingen sen, men allt som förbättrar för sjukskrivna är vi med på direkt. Det som jag avsåg här var att Vänsterpartiet la ett förslag om att ge undantag för personer som drabbats av långtidssjuk i covid-19. Kristdemokraterna röstade nej. Sen la Kristdemokraterna och Moderaterna fram samma förslag. Efter att vi då fått reda på att förslaget inte kunde göras i verkligheten. Då undrar jag, tillfälligt alltså, varför är Kristdemokraterna, kan inte ni tänka till nu och känna att släpp på tidsprövningarna mot hela arbetsmarknaden tillfälligt under pandemin eller fram tills att lagen träder i kraft, så att den här gruppen och även andra sjuka som nu är mitt i en pandemi inte drabbas så här hårt. Tack. Slutreplik. Hans Eklind, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag, Ida Gabrielsson, vet att Kristdemokraterna har tillsammans med en rad olika partier, däribland inte minst också Ida Gabrielssons eget parti, varit drivande för att vi ska hitta ett sätt att komma igenom den här pandemin utan att människor drabbas på det här sättet. Att covid-19 långtidssjuka drabbades och varför vi gjorde det initiativet, det beror ju egentligen på att den här överenskommelsen, den här midnattsöverenskommelsen som gjordes mellan regeringen och deras stödpartier, den löste inte problemet. Det kvarstod som ett problem. Alltså att de covid-19 sjuka
fortfarande utförsäkras. För de omfattas inte av den överenskommelsen. Det var också anledningen till att vi då la det här utskottsinitiativet. För vi såg att vi måste göra en special grej kring just de här personerna. Så att jag har ingenting emot att på olika sätt vara med. Och vi kristdemokrater har verkligen drivit, inte minst via socialutskottet och vår talesperson där och ordförande Acko Ankarberg Johansson, en rad olika förslag för hur vi ska se till så att socialförsäkringen inte fallerar nu när pandemin pågår. Tack. Tack. Då var det replikskiftet avslutat. Och ordet för replik går då till Mats Berglund, Miljöpartiet. Varsågod. Tack fru talman. Och tack Hans Etling för ditt anförande. Hans Etling var ju relativt ödmjuk i anförandet här också, erkänner att den här rehabiliteringskedjan inte riktigt fungerar så som den ursprungligen var tänkt och att det behövs justeringar i systemet, i regelverket kanske. Och jag ställer min fråga här nu för att jag är nyfiken, för det börjar ju ändå röra på sig. Jag tror att vi har en ganska stor bred överenskommelse över att det finns problem. Och vi har ju nu utrett sjukförsäkringen och också processen till sjukförsäkring. Och vi genomför nu ett av de förslagen i Claes Janssons utredning. Och jag hörde av Hans Eklind i anförandet att Hans Eklind var Kristdemokraterna är positiva till den förändringen, men också att ni gärna skulle vilja bidra med ytterligare synpunkter på förändringen. Och jag ställer mig frågan nu här, vilka fler förslag i utredningen, hur ser ni på de här ganska många förslagen som har kommit i både Claes Janssons utredning och i Mandus Frykmans utredning? Hur ser ni på dem att implementera de här förslagen? Vilka av dem skulle ni kunna tänka er att gå vidare med? Nu när vi förändrar dag 180, skulle man kunna tänka sig en motsvarande förändring vid dag 365 till exempel? Skulle man kunna tänka sig att det här att ange ett område i arbetsmarknaden för att smala av arbetsmarknaden och underlätta för att fler ska kunna beviljas sjukförsäkring och kunna bli rehabiliterade fortsättningsvis istället för att utförsäkras? Tack för det. Då går ordet till Hans Eklind, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Mats för frågorna. Ja, så en av de frågor som vi har diskuterat väldigt mycket inom utskottet men också här i den här kammaren är ju det här med 180 dagar, vad som händer där och då. Och då har vi ett problem där, för att här kan ju då Försäkringskassan säga att jo, men nu har den här personen nått en nivå så den kan ta ett arbete, och så vänder det på hela med Arbetsförmedlingen som säger att nej, arbetsförmågan är nedsatt och ett arbete kan inte tas. Och det är ju människan som hamnar i kläm här. Jag säger inte att den ena gör fel visavi den andra eller att båda gör fel. Men det är ju människan som hamnar i kläm. Och då var det ju det här delbetänkandet En begriplig och trygg sjukförsäkring med plats för rehabilitering som lämnades i våras. Och där så lämnar man en rad förslag. Ett förslag som jag i alla fall tog fasta på som stämmer också överens med vad vi tidigare har sagt i våra motioner, det är att den här processen måste komma igång snabbt. Så att man kan hinna också avsluta rehabiliteringen inom de här gränserna som vi har satt. Sen diskuterar man naturligtvis 365, men man kan ju också börja diskutera 550 dagars gränsen. Jag vet inte, Mats Berglund nämnde inte den. Men det finns ju oavsett, det betänkandet tillsammans då med betänkandet tillsammans för en välfungerande sjukskrivning och rehabiliteringsprocess. Det är också ett annat då. Där finns ju ytterligare en rad förslag som visar på att även om jag är ense med egentligen alla partier tror jag här i Sveriges riksdag om att det finns problem med den här kedjan som vi har, rehabiliteringskedjan, så finns det ju onekligen då utifrån de här delbetänkandena faktiskt konkreta förslag hur man skulle kunna göra för att förbättra den. Och jag nämnde i mitt anförande nu bland annat det här med koordineringsinsatserna som Riksrevisionen också har pekat på. Att här finns ett uppdrag, det fungerar inte. Vi vet att det också finns ett uppdrag från 1 februari i år att regionerna ska ha... Ja. Tack för det. Slutreplik, Mats Berglund, Miljöpartiet. Varsågod. Jag vill tacka för svaret, fru ordförande, fru talman.
Ja, men jag tycker ju att undertiteln på den här plats för rehabilitering är ganska talande, för det är precis det som Claes Jansson försöker ge här, att också har man börjat en rehabilitering, finns det utsikter att faktiskt komma tillbaka till arbete hos samma arbetsgivare. Det är spelrummet som behöver öka så att man faktiskt kan rehabiliteras istället för att utförsäkras vid dag 180, och det är det som vi försöker implementera nu från i mars. Men det hänger ju ihop med det som händer med förslagen då i utredningen för dag 365, så att man inte bara skjuter upp den här, det blir ju som en stupstock istället för att vi hade den tidigare, så har vi flyttat fram den nu, så att man, jag vet inte om du kan kommentera det vid dag 365, för där fanns det ju förslag i utredningen. Tack för det. Då går ordet för slutreplik till Hans Eklind, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, den debatten, Mats Berglund, får du ta med dina kollegor i regeringen kring stupstocken vid 365 dagar. Det finns ju naturligtvis, man kan säga att det finns en stupstock för 550 dagar. Du kan ju fortfarande få en förlängd sjukpenning fram till 550 dagar, om än lite lägre upp på 75% nivå. Men likväl, där går ju gränsen sen. Då. Så att det är klart att i alla system så tror jag personligen att det måste finnas en bortre gräns. Inte bara därför att vara sjukskriven ska inte vara något livslångt. Det tycker jag inte är bra för den enskilde. Men det är heller inte bra för de som faktiskt har en uppgift att fylla när det gäller att rehabilitera de här personerna. Alltså det måste vara tydligt att man har den här perioden på sig, och då ska insatserna sättas in. Det jag bara tänkte säga förra gången, innan jag vill gärna hinna med det. Det finns från den 1 februari i år ett väldigt bra initiativ nu att regionerna ska erbjuda koordineringsinsatser. Det hoppas jag att du och jag, Mats, från våra partier noggrant följer hur det fungerar. För det kan vara ett sätt att förbättra också rehabiliteringsprocessen. Tack. Tack för det. Jag vill bara i all ödmjukhet, innan jag ger ordet till nästa talare, berätta att vi har en parlamentarisk sed som riktar sig, där talaren då som håller anförande talar till talmannen och därigenom indirekt till kammarens ledamöter. Och enkelt uttryckt innebär detta att ledamöterna i riksdagen talar om varandra och inte till varandra. Ledamöterna talar till talmannen och berätta för henne vad de tycker i olika frågor. Och en ledamot som i en debatt talar om en annan talare, till exempel genom att bemöta argument, bör använda talarens för- och efternamn. Det innebär att man inte har tilltalet du eller ni i kammardebatterna. Och med den lilla ödmjuka hälsningen från talmännen så vill jag då ge ordet till Mattias Vepse, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman, och tack för ordet. Vi ska nu debattera utgiftsområde 10 och utskottets betänkande SFU 1, ekonomisk trygghet vid sjukdom och funktionsnedsättning. Jag vill börja med att yrka bifall till förslaget. Den här debatten handlar om våra socialförsäkringar, men jag kommer särskilt att prata om sjukförsäkringen. När du är som svagast så måste samhället vara som allra starkast. Regeringens förslag till budget nästa år handlar om att investera i vår välfärd, om att ge Sverige en kraftfull omstart efter pandemin. Det handlar om att möta klimathotet och ställa om. Det handlar om att rusta människor att ta nya jobb. Det handlar om att investera i vår välfärd. Det handlar om att anställa fler i vården, skolan och omsorgen. I grund och botten så handlar en budgetdebatt om att tydliggöra olika politiska vägval. Runt om i världen så har världens länder valt olika modeller och lösningar för hur välfärden ska organiseras. Och i några modeller så kan du själv välja hur omfattande försäkring du vill ha om du blir sjuk. Du kan välja att lägga undan lite extra pengar för att ta semesterledigt under sommaren. Betala lite extra så att dina barn kan få gå i en finare skola och garanteras en extra fin utbildning. Eller ge din mor en plats på ett lite finare äldreboende. Denna fulländade valfrihetsmodell kokar ner till att den som inte har råd begränsas
i sina val? Ska jag prioritera en bra skola till ungarna eller ska jag lägga pengarna på min nödvändiga operation? Och vi har valt en annan väg. Vår välfärd ska omfatta alla. Vi bidrar tillsammans och vi får efter behov. Poängen med en generell välfärd är att alla ska känna och få frihet och det ska finnas jämlikhet i samhället. Det är var i livet man befinner sig som ska avgöra, inte vad du själv har valt att betala för. Regeringens arbete sedan 2014 har handlat om att rusta vår gemensamma välfärd och hålla samman Sverige. Fler lärare, sjuksköterskor, undersköterskor, läkare, poliser, fler förskollärare, socionomer, barnskötare. Mer utbildning till fler, höjda pensioner och avskaffad pensionärsskatt. Och i budgeten för 2021 så föreslås nu miljardinvesteringar i välfärden, investeringar i det starka samhället. Fru talman, det här året har visat oss med tydlighet att våra trygghetssystem är i behov av upprustning och förstärkning. Och några steg i helt rätt riktning har tagits. Jag tänker särskilt på höjningen av A-kassan som ger fler en rimlig chans att klara en omställning. Och det tillfälliga borttagna karensavdraget som ger många möjligheten att stanna hemma om man känner av symptom i den här pandemin. Och tillfälliga undantag och stöd till människor för att klara coronakrisen har varit nödvändiga. Men vi måste också långsiktigt ta ett helhetsgrepp för att förbättra sjukförsäkringen. Först genomförs nu förändringarna som ska säkerställa så att långtidssjuka inte utförsäkras vid dag 180. Denna förbättring ska vara på plats efter årsskiftet och träda i kraft i mars. I budgetförslaget vi debatterar uttrycker också regeringen ytterligare att man ser behov av att göra fler förändringar. Det handlar om att öka tryggheten, rättssäkerheten vid beslut och bedömningar i rehabiliteringskedjan. Det ska vara bättre samverkan mellan olika aktörer i sjukskrivningsprocessen. Det ska förstärka sjukas rätt till rehabiliteringsinsatser. Men viktigare också att se till så att sjukförsäkringen omfattar fler på den svenska arbetsmarknaden. Också de med visstidsanställningar. Många ungdomar och kvinnor vilka arbetar och betalar sina skatter och avgifter. Men på grund av en osäker anställning så förvägras man den rätt till skydd som man har betalt för. Också de här grupperna måste ju ges en god sjukförsäkring. Det är väldigt vanligt att många hör av sig till oss riksdagsledamöter med berättelser om systemfel i sjukförsäkringen. Om att de problem man möter driver anhöriga till ekonomisk utsatthet. Att man blir mer stressad och orolig utav de här myndighetskontakterna. Den trend vi ser idag med allt fler avslag och hårdare bedömningar visar att vi inte kan vänta. Vi måste laga sjukförsäkringen och ge människor den trygghet som förväntas när man är sjuk. Det är inte rimligt att många idag tvingas till ekonomisk utsatthet, för fattigdom gör ingen friskare. Fru talman, de senaste veckorna har vi stått här i flera debatter och debatterat sjukförsäkringen. Vi har också i media kunnat läsa oss till hur allt fler, jag skulle säga alla partier i riksdagen, nu börjar prata om sjukförsäkringen. Och givetvis välkomnas det här. Jag är den första att välkomna alla till den här debatten. Men som jag inledningsvis berörde så handlar en budgetdebatt om att ställa olika alternativ mot varandra. Kärt barn har många namn. Moderater, kristdemokrater, sverigedemokrater. Få ser idag skillnad mellan de här partierna. Men en sak förenar er särskilt. Och det är att er politik slår allra hårdast mot de som är särskilt utsatta. Skulle det högerkonservativa blocket få chansen att styra det här landet så skulle det innebära nya karensdagar i sjukförsäkringen. Sämre ersättningar, tuffare villkor för sjuka. Det skulle också innebära lägre studiebidrag till studenter och sämre A-kassa till de som är arbetslösa. Den sjukförsäkring som alliansen lämnade efter sig, det är ju den vi idag försöker att laga. Fler hinder, hårdare gränser, tuffare krav på sjuka kommer inte göra fler friska. Det är inte nog med att det här i sak är fel. Det är fel i tid. Mitt under en brinnande kris så ligger nu de här högerförslagen på bordet. Framför oss i det budgetbetänkande som vi tar beslut om här. Det skulle innebära kraftiga försämringar. För de som arbetar i utsatta tunga arbeten, ofta till lägre lön och med hårdare arbetsvillkor.
skulle särskilt drabba kvinnor som redan nu är sjukskrivna i högre utsträckning än män. Det skulle inte öka omställningskraften hos sjuka och det skulle inte heller sätta fokus på rehabilitering. Fru talman, jag är socialdemokrat för jag tror på det starka och det gemensamma samhället och att det är en förutsättning för alla människors frihet. Jag blir ännu mer övertygad när människor hör av sig och berättar om att sjuka tvingas tillbaka till sitt arbete. Ni hör vittnesmål om hur rehabiliteringen inte fungerar. Den ångest som väldigt många människor känner inför en kontakt med myndighet. Får jag sjukpenning eller kommer den dras in? Eller när jag möter alla dessa människor som arbetar i yrken som är extra tuffa. Med tuffa arbetsvillkor som gör det omöjligt att hålla ihop eller att orka sig igenom ett helt arbetsliv. Då vet jag att vi är på rätt väg. För vi måste rikta udden emot ohälsa och mot oanständiga arbetsvillkor. Och inte mot sjuka och utsatta. Vi är inte klara, men riktningen ligger fast. Vi vill bygga ett välfärdssamhälle för alla. När du som svagast måste samhället vara som starkast. Vi vill utveckla välfärden. Vi ska investera i klimatomställningen. Vi ska laga revorna i sjukförsäkringen. Öka människors trygghet och skapa ett starkare samhälle med plats för alla. Tack för ordet. Tack. Tack för det. Och på anförandet har repliker begärts dels av Julia Kronlid, Sverigedemokraterna, dels Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet och dels Hans Eklind, Kristdemokraterna. Ordet för replik går först till Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, ja, ledamot Vepsi står här och säger att Sverigedemokraternas budgetförslag slår hårt mot de sjuka. Ursäkta ordvalet, fru talman, det var det dummaste jag har hört på väldigt länge. Är Vepsi medveten om, har Vepsi läst vår budget? Vi satsar 5,3 miljarder mer än regeringen på utgiftsområde 10. Ledamot Vepsi pratar om ersättning vad gäller karensavdraget. Vi budgeterar ju för full ersättning vid karensdagen. Full sjuklön från dag ett. Medan regeringen har någon schablonersättning som inte alls ger full ersättning för många av de som stannar hemma första dagen. Och Socialdemokraterna har röstat nej till nästan varenda initiativ som har lagts i utskottet för lättnader i sjukförsäkringen under pandemin. Det är inte vi som slår mot de sjuka, det är Socialdemokraterna och regeringen just nu. Sen Socialdemokraterna tog över regeringsmakten har utförsäkringen ökat markant. 2015 var det 10% av de som avslutade sin sjukpenning i dag under 80 som gjorde det på grund av avslag. Och av de hittills avgjorda besluten 2020 låg den siffran på 40%. Och flera rapporter och utredningen pekar på att ansvaret ligger hos regeringen. Regeringen har skickat signaler till att det överordnade målet är att få ner antalet sjukdagar. Och regeringen har fortsatt med det här och fortsatt med det här oavsett att man fått otaliga rapporter om att de här utförsäkringarna orsakar ofantligt lidande. Människor har till och med tagit livet av sig på grund av de här utförsäkringsbeskeden väldigt tidigt i processen, redan idag 180. Och vi föreslår ju i vår budget att skjuta upp den här gränsen idag 180 till drag 365. Vi har till och med budgeterat för det, och det har vi gjort i flera års tid. Det har Socialdemokraterna sagt nej till. Så kom inte på så att vår budget slår mot de sjuka. Nej, vi värnar en trygg och human sjukförsäkring. Tack för det. Då går ordet för replik till Mattias Vepsi, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Sen maktskiftet 2014 så har ju regeringens fokus varit att reparera sjukförsäkringen. Den bortre parentesen, den så kallade stupstocken, är ju borttagen. Vi har ju också gjort förstärkningar inom ramen för sjuk- och aktivitetsersättningen. Och det ligger ju en rad utredningar på bordet som just nu arbetar för att ytterligare göra förbättringar i våra sjukförsäkringssystem. När det kommer till coronakrisen så kan det ju inte vara en nyhet för någon att den slog ju till med full kraft och över hela världen. Den drabbade inte bara Sverige utan den drabbade många andra länder. Och trots det så har ju regeringen med full kraft också infört förändringar som exempelvis det schablon eller borttagandet av sjuk
karensdagen som Julia Kronlid och Sverigedemokraterna beskriver, men också borttagandet av läkarintyg som gör det möjligt att folk faktiskt kan få en ersättning när de är sjuka. Det finns också riskgruppsersättning och det finns ersättningar som gör att vår sjukvård nu kan hantera de enorma påfrestningar som den här pandemin ställer på våra system. Det som blir intressant, det är ju när Sverigedemokraterna beskriver sin enorma satsning inom ramen för budgeten. Därför 4/5 av den här satsningen går ju till småföretag i form av minskade arbetsgivaravgifter. Och då undrar jag på vilket sätt det kommer sjuka till del. Det är ju också så att jag kan ställa mig frågan själv om det går att lita på Sverigedemokraterna. Jag tvivlar inte på att Julia Kronlid är en av dem som i vårt utskott har pratat väldigt mycket och pratat sig varm om möjligheterna och nödvändigheten att förbättra sjukförsäkringen. Men när det väl kommer till kritan så ska du förhandla med moderater och kristdemokrater. Och då frågar jag mig i alla fall, är det din politik eller är det Moderaternas politik som kommer styra på området? Tack för det. Och då går ordet för slutreplik till Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det finns vissa delar som kan skilja sig mellan Moderaterna och Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna. Och i ett sånt läge så hoppas jag att vi ska kunna stå för det sociala samvetet och kunna ge våra vinklingar in i debatten. Men vi måste också komma in i en sån förhandling. Vi måste också komma ihåg att den tidigare bortre gränsen som alliansen hade var efter 914 dagar som var den gränsen. Och det ska ju också alltid finnas en möjlighet att få sjukersättning för den som har permanent nedsatt förmåga. Sen har vi tittat på vår sjukförsäkringspolitik och anser nu att det prioriterade det är att individen ska få rätt rehabilitering och stöd under processen, inte hotas med olika former av utförsäkringar. Men min fråga till Vepse just nu är Socialdemokraterna och regeringen beredda att omgående ändra direktiven till Försäkringskassan att målet om att få ner sjuktalen kan inte vara överordnat individens lidande och individens möjlighet att få fortsatt sjukförsäkring när den har behov av det. Tack för det. Då går ordet för slutreplik till Mattias Vepse. Varsågod. Fru talman, från Socialdemokraterna och regeringens horisont så är det ju glasklart att vi vill reparera och utveckla vår sjukförsäkring. Det har vi ju hört både regeringsföreträdare här i kammaren göra väldigt tydligt. Det är ju ingen hemlighet att det ligger utredningar klara på bordet för att reparera sjukförsäkringen och göra det möjligt för fler långtidssjuka att få rätt till ersättning. Det är inte heller en hemlighet att vi vill ändra i sjuk- och aktivitetsersättningen, därför det är en utredning som ser över det. Det är ingen hemlighet att vi vill föra en politik på arbetsmarknad och arbetsmiljöområdet som gör det möjligt med rehabilitering. Som gör det möjligt för facket, arbetsgivare och de olika aktörerna att samverka. Men när de förslagen kommer till kammaren, ja då är det ingen hemlighet att Sverigedemokraterna är första som exempelvis röstade ner arbetsskyddsombuden att få tillträde till arbetsmarknaden eller till arbetsplatserna. Och på samma tema ställer jag mig frågan. När det kommer till exempel så många vinst i välfärd där ni sa er var emot för att komma till bukt med de problem vi såg för att pengar ska gå till välfärd. Ja, då räckte en lunch med näringslivet för att ni skulle svänga. Tack, och då var det replikskiftet avslutat och ordet för replik går då till Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, tack. Och tack Mattias Vepse. Jag vill börja med att säga att jag är väldigt glad över att höra att så många partier ändå står bakom att det behövs förändringar i sjukförsäkringen för att fler ska få rätt till ersättning. Och därför så tänker jag att det kommer bli väldigt snabb process där på regeringskansliet. Det kan inte behöva ta så lång tid när så många av oss här inne ändå säger oss stå bakom det. Och det redan finns en utredning och nu som sagt en ytterligare en utredning. Men jag måste ändå ställa frågan till Mattias Vepse att när regeringen som Socialdemokraterna ingick i 2015 införde de så kallade då målen om antal sjukdagar i snitt per person, då fyrdubblades sen utförsäkringarna vid dag 180.
Och idag har det ytterligare kommit rekordnoteringar på de siffrorna. Och anledningen till att det började styras åt det hållet var också att budgeten såg ut som den gjorde. Så jag undrar om Socialdemokraterna och Mattias Vepsä är beredd att satsa på socialförsäkringen. Eller kommer i fortsättningsvis, precis som för Sverigedemokraterna, den största posten i det här utgiftsområdet gå till sänkningar för företagare? Som posten nu med satsningar på McDonald's-restaurangerna som C och L har fått in. Då menar jag förstås extra posten, den som inte är en satsning då. Där man har sänkt arbetsgivaravgiften för unga trots att det inte kommer att leda till ett enda nytt jobb. Tack. Mattias Vepsä, Socialdemokraterna, varsågod. Tack för det, fru talman. Och ledamot Ida Gabrielsson ställer en rad olika frågor. Om jag får börja i den änden och kommentera helheten så skulle jag ju säga att budgeten är ju ett steg i rätt riktning. Det är en omstart för Sverige där 100 miljarder kronor läggs i reformer. Ja, det stämmer att en del av det går till skattesänkningar som är tillfälliga. Men den allra största delen går ju investeringar till klimatomställning, till höjd A-kassa för den som har drabbats av pandemin, till ett utbyggt kunskapslyft som gör att de som ledamot Ida Gabrielsson ofta värnar i de här debatterna, det vill säga de som kanske står långt ifrån och inte har en utbildning och är kortutbildade, de ska ges rätt till en utbildningsinsats. Det går också till satsningar som gör att vår välfärd äntligen kan anställa fler undersköterskor, sjuksköterskor, läkare, lärare, barnskötare, förskollärare. Det är en budget som ger en omstart för Sverige och som jag absolut varje dag i veckan kan försvara och stå upp för. Som socialdemokrat vill vi ju alltid mer. Vi vill alltid bygga vidare. Jag har ju hållit ett tal här på ungefär 8 minuter där jag ägnade väldigt stor del av den tiden till att prata om att jag ser att stora investeringar krävs för att möta en framtid. Och då krävs de investeringarna som jag berättade om här i både välfärdssatsningar men såklart också i de trygghetssystem som A-kassan eller som sjukförsäkringen utgör. Det ligger ju dels förslag på bordet efter 2015 som har diskuterats här idag. Redo att läggas fram till kammaren och bearbetas av regeringen. Det första steget tas efter årsskiftet och förändringen kring dag 180 hoppas vi kommer på plats till i mars. Jag hoppas också mycket på den utredning om sjuk- och aktivitetsersättning eller de förslag som finns kring sjukskrivningskedjan att de också ska bli verklighet. Tack för det. Slutreplik. Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, tack. Det som syftades på var alltså den sänkningen för arbetsgivaravgifter för unga som påverkar det här utgiftsområdet. Annars är det ju så att ni då sänker skatten med 30 miljarder. Så då hade jag haft fler områden att ta upp. Men nu höll jag mig till det här. Och 100 miljarder har försvunnit i de här i skatteintäkter just från socialförsäkringarna under åren och istället börjar gå rakt in i statsbudgeten. Det har gjort så i omgångar men väldigt tydligt sedan de här omfattande skattesänkningarna drogs igång. Kommer ni fortsatt prioritera de här delarna? Kommer ni att lägga fram utredningen om att sluta prövas mot låtsasjobben och den gränsen vid dag 365 också efter årsskiftet? Eller kommer Liberalerna 2-4% även få bestämma det här i ert samarbete? Tack för det. Då går ordet till Mattias Vepsä för slutreplik. Varsågod. Tack fru talman. Jag tycker att det är tydligt så att de förslag som finns i Claes Janssons utredning som skulle göra vårt sjukförsäkringssystem bättre, fungera för fler, bli tryggare och mer transparent och begripligt. Ja, de förslagen har ju regeringen uttryckt att man vill ta vidare. Det står dessutom i budgeten och i den budgettext som ligger här på bordet att vi ser att vi vill komma vidare de förslag som finns på bordet att genomföra. Sen är det också så att det behöver finnas en majoritet här inne och vi tänker att ja, lyssna på debatten som den ser ut nu så är det ju så att allt fler partier pratar sig varma om förbättringar i sjukförsäkringen. De första förslagen genomförs efter årsskiftet och jag är inte så jag hoppas verkligen på att också fler partier efter årsskiftet fortsätter att driva detta tillsammans med oss och alla de som vill göra sjukförsäkringen bättre för fler. Tack för det. Och då var det replikskiftet avslutat och ordet för replik går då till Hans Eklind, Kristdemokraterna. Varsågod.
Tack, fru talman. Och tack, riksdagsledamot Mattias Vepsä. Jag tänkte ställa en fråga till riksdagsledamoten, men jag måste ändå få börja med att kommentera det som sades från talarstolen. Jag hoppas att riksdagsledamoten har som underlag för sina påståenden också gått igenom Kristdemokraternas motion på det här området. För då hade han nämligen förhoppningsvis haft en lite mer nyanserad bild än att bara säga att vi tycker si och så. Vi vill ju satsa en hel del saker utöver det som regeringen föreslår. Vi höjer exempelvis ersättningen, sjuk- och aktivitetsersättningen, med 2000 kronor per år. Det sa riksdagsledamoten ingenting om. Vi tar bort den här möjligheten för en person att tillgodoräkna sig bosättningstid i sitt tidigare hemland för att få ett försäkringstid för garantiersättningen. Det sparar man 300 miljoner på. De 300 miljonerna vill vi då satsa istället på socialt handledarstöd för att kunna bryta utanförskapet för de människor som är utanförskap. Vi sänker skatten för alla de som har arbetslöshetsersättning, föräldrapenning, sjuk- och aktivitetsersättning. Vi slopar helt och hållet skillnaden i skatt på pension och arbete. Så vi gör en rad olika saker. Det jag skulle vilja ställa frågan till riksdagsledamoten om är detta med covid-19. Kan Mattias Vepsä förklara varför Socialdemokraterna inte stöttade utskottsinitiativet från Kristdemokraterna och Moderaterna om att göra ett särskilt tillfälligt undantag för de som är långtidssjuka i covid-19? Det skulle jag vilja ha ett svar på. Tack. Tack för det. Då går ordet för replik till Mattias Vepsä, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman och tack riksdagsledamot Hans Eklind för frågan. Jag tycker den är relativt enkel att svara på. Därför att vi ser ju ett behov av att förändra i sjukförsäkringen så att vi kan få bort de problem vi har idag att långtidssjuka med diagnoser som inte Försäkringskassan i sina underlag och som lagstiftningen är skriven kan bevilja sjukersättning. Vi går ju fram med förslag som möjliggör, menar vi, bättre chans för de som verkligen behöver vara kvar i sjukförsäkringen för att lyckas med sin rehabilitering eller få vara fortsatt sjukskrivna utan att riskera att hamna i en situation där man inte kan gå tillbaka till arbetsmarknaden och därmed ställs till försörjningsstöds ersättning. Men det är väl klart att vi är alltid redo att göra mer, så då blir frågan mot och till Hans Eklind. Kan det vara så att Kristdemokraterna här inne idag kan ge oss ett tydligt besked? Är ni redo att genomföra de förändringar som finns i Claes Janssons utredning från i våras? Tack. Då går ordet till Hans Eklind, Kristdemokraterna. Varsågod för slutreplik. Tack, fru talman. Jag har i denna kammare idag vid tre tillfällen sagt att vi kommer absolut att konstruktivt delta i de... Det finns en rad intressanta förslag. Så jag hoppas verkligen att jag ska leva upp till det löftet. För det här kommer ske inom närtid. Mattias Vepsä svarar egentligen inte alls på frågan. Av det enkla skälet att den här överenskommelsen som regeringen nådde tillsammans med sina samarbetspartier, den här midnattsöverenskommelsen, den omfattar ju inte de långtidssjuka i covid-19. De blir ju utförsäkrade. Det är ju det som var själva poängen. Och sen har ju vi fått lyssna till Försäkringskassan som också konstaterar tydligt att med gällande lag och regelverk så har man väldigt begränsade möjligheter att göra undantag för, citat, gruppen långtidssjuka i covid-19. Så det var ju därför initiativet lades och Socialdemokraterna röstade ner. Tack. Nej. Tack för det. Slutreplik, Mattias Vepsä, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vad vi socialdemokrater vill göra med sjukförsäkringen, det är ju alldeles tydligt och klart. Vi vill se till så att den som är sjuk, den som är långtidssjuk, den som inte kan gå till sitt arbete, den som inte kan leva ett liv som alla andra, den som har olika nedsättningar av olika karaktär, ja, den människan ska ju ha rätt till ersättning från samhället. Stora delar av de, eller många delar av de förslag som ligger på bordet skulle ju komma till rätta med de problem som vi idag ser oavsett diagnos. Vi menar att vi inte bara ska
fastna i kortsiktiga lösningar utan att se helheten och skapa en sjukförsäkring som gör det möjligt för människor att få en ersättning som ger trygghet och möjlighet till rehabilitering och som skapar en grund för alla människor att kunna delta fullt ut i vårt samhälle. Tack för det, och då var det replikskiftet också avslutat. Ordet för anförande går då till Solveig Sander, Centerpartiet. Varsågod. Hjälp. Talman, vi kan konstatera att sjukfrånvaron har minskat, och det är här jag tänker uppehålla mig vid i mitt anförande. Under ett antal år så har den minskat och den tycks stabilisera sig där. Och det är ju naturligtvis goda nyheter om det hade varit så att personer hade blivit friskare. Och regeringens förklaring till det, ja, det är det att man varken gjort några stora regelförändringar eller några förändringar i Försäkringskassans tillämpning. Regeringen sätter, kanske ofrivilligt, fingret på ett av sjukförsäkringens stora problem, nämligen ryckigheten i ledarskapet och över Försäkringskassan. Regeringen har stramat åt, regeringen har luckrat upp och regeringen har bytt generaldirektörer vid flera tillfällen. Allt detta på löpande band under lång tid. Det är verkligen, eller egentligen ganska överraskande måste jag säga, att sjukförsäkringen fungerar så pass bra som den ändå gör. Samtidigt så måste jag säga att kan man... Och det kan man tycka är lite paradoxalt kanske. Att tala om, eller att tala för en regering som inte orkar eller vill ta tag i frågan ordentligt. Sjukförsäkringen behöver faktiskt reformeras, och det är ganska grundligt. För mig och Centerpartiet är det tydligt att rehabiliteringskedjan måste återupprättas. Och det säger jag för det skiljer Centerpartiet och Vänsterpartiet åt rejält. Samtidigt så är det faktiskt nödvändigt att säkerställa tidiga och samlade insatser. Och att en och annan viktig del är att förstärka omställningsdelarna i systemet. Det här ska inte vara något lappkast, utan vi måste, med betoningen verkligen på måste och med betoningen på vi, och med vi då menar jag den beslutande församlingen, samla oss runt ett långsiktigt hållbart regelverk i och kring sjukförsäkringen. Men jag har inte sett att regeringen har uttryckt eller haft någon vilja att göra något åt detta på ett radikalt sätt. Det är dessutom, talman, alldeles självklart som det står i betänkandet, och nu citerar jag: sjukvårdens utveckling i hög grad påverkas av de insatser som Försäkringskassan vidtar i sin handläggning. Men då måste ju det grundläggande trots allt vara riksdagen och regeringens insatser. För annars så skapas det ju ingen långsiktig och begriplig och trovärdig förutsättning för försäkringen. En försäkring, en förändring, är på väg till slut efter ett utskottsinitiativ från mig och Centerpartiet. Det kommer nu
ett förtydligande utav prövningen av arbetsförmågan efter 180 dagars sjukskrivning. Och det innebär ju faktiskt att Försäkringskassan kan fortsätta att bevilja sjukpenning om det kan antas att vederbörande kan återgå i nuvarande arbete innan dag 365. Det här är en efterlängtad förändring som ger möjligheter för den som faktiskt är sjukskriven och har en pågående rehabilitering att också kunna fullfölja den. Och nu vill jag verkligen att ni ska lyssna, för från olika håll har det tolkats som om en uppluckring har skett utav rehabiliteringskedjan. Och jag vill verkligen poängtera, det är inte min och Centerpartiets vilja. Det blir nu, när jag ju faktiskt avgår ifrån riksdagen, andra som får fortsätta den här viktiga uppgiften att hålla koll på att reformen inte leder till en slappare bedömning. Sjukförsäkringen, den är en omställningsförsäkring och ska så vara. Syftet är att ge människor stöd, hjälp och rehabilitering att kunna återgå i arbete. Inte att människor ska vara sjukskrivna under långa perioder. Det mår ingen människa bra utav. Betänkandet pekar också på vikten av att Försäkringskassans utredningar och beslut håller en hög kvalitet. Och det kan ju man ju tycka är självklart. Därför har jag drivit att regeringen ska arbeta fram förslag om att ett avslagsbeslut ska innehålla information om vilket arbete den sökande ska anses kunna ta. Det ska alltså vara, vilket vi har hört tidigare här, bland annat ifrån KD, ett angivet arbete. Det skulle ställas högre krav på utredningarna och ge både individen själv naturligtvis, men kanske framförallt Arbetsförmedlingen, en bättre förståelse för bedömningen av vilket arbete man skulle kunna få och också kunna medverka till att personen verkligen kunde få ett arbete. För en sak är säker. Vi behöver arbetskraft i Sverige. Vi behöver fler som arbetar och alla har rätt till att arbeta även om det inte är på heltid. Och även om det är så att man har ett funktionsnedsättning. Alla har rätt att ha ett arbete att gå till om man kan. Och att då den sjukskrivne ska ges möjligheter att återgå till sitt arbete och pröva på flexiblare arbetstider än det som är idag. För 25%, 50%, 75% är inte det som fungerar för alla människor och det behöver verkligen ändras på. Och det var ju också något som Hans Eklind sa. Och med dessa ord, mina vänner, så har min avsikt nu varit att tydliggöra vikten av att förändra sjukförsäkringen. Och med det och dessa ord då så bifaller jag naturligtvis betänkandet. Men talman, jag vill samtidigt då naturligtvis passa på att säga tack. Och nu är det känslosamt, det ska ni veta. Tjänstemännen i riksdagen har alltid varit vänliga och hjälpsamma och glada och alltid ställt upp när man har önskat att man ska få hjälp på något sätt. Och utskottsinitiativet med Karin Hasselberg i spetsen har varit fantastiska under alla de dryga 14 år som jag har fått förmånen att vara i socialförsäkringsutskottet och jobbat med de frågor
som för mig har varit det absolut viktigaste. Och till mina kamrater i socialförsäkringsutskottet, oavsett vilket parti det än vara månde, så har vi alltid haft en god ton. Och med det, mina vänner, vill jag passa på att önska er alla god jul och gott nytt år. Tack för det och tack detsamma. Och på anförandet har replik begärts av Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman och ledamot Solveig Sander. Det har väl inte undgått någon att den här frågan är något som jag brinner alldeles särskilt för. Framförallt nu när ni ser hur många repliker som tas här och mitt långa anförande. Och nu kanske ni tänker att på Solveig Sanders anförande ska jag... Eller ska Vänsterpartiet gå upp och berätta att vi har en mycket bättre rehabkedja eller rätt till rehabilitering som är just individanpassad och att man får efter 20% och 50% prova. Eller att vi tycker att det viktigaste är att man har en bra arbetsmiljö och därför som vi stoppar den här nedläggningen av Arbetsförmedlingen som Centern var med och initierade och sådär. Men det tänker jag inte göra. Utan istället så vill jag från Vänsterpartiet och hela mitt hjärta verkligen tacka dig Solveig för det här fantastiska initiativet som du och Centerpartiet tog för att den här utredningen ska kunna genomföras. Förhoppningen hos mig är förstås att ni också ska se att man kan mjuka upp lite vid dag 365. Förstås förstår jag att inte Vänsterpartiets förslag är det som tycks men som den här utredningen lägger fram, hoppas jag. Och att det som Solveig och Centerpartiet, precis som Vänsterpartiet som också gick fram samma möte med det här initiativet, hade med om angivet arbete tycker Vänsterpartiet är väldigt bra att Solveig och Centern också driver. Det är få som kan säga som Solveig som har funnits med så länge. Du har suttit i utskott med både mig och min man. Det säger någonting om hur länge och hur viktig du har varit, Solveig. Så tack så mycket för ditt arbete och tack från Vänsterpartiet för sjukförsäkringen. Tack för det. Och då går ordet för replik till Solveig Sander, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Ja, på en fråga som är ställd på det sättet så, och inte direkt någon fråga heller, så måste jag väl ändå säga att det här med rehabiliteringskedjan, det är något som står mig oerhört varmt om hjärtat och också i Centerpartiet. Men en tydlighet på de gränser som finns i rehabiliteringskedjan, det är ju det som är det viktiga. För om vi hade det som rehabiliteringskedjan hade från början, det vill säga att innan dag 30 och dag 90 och dag 180 och 365 och 550, så ska det vara olika delar och olika personer som har ansvar för, och myndigheter och arbetsgivare och så, som har ansvar för att man fortsätter eller rehabiliteringskedjan till nytta för den som är sjuk. Och den tydligheten har försvunnit i rehabiliteringskedjan. Och jag vill verkligen att det ska återställas. För alla har vi som är i arbete ett behov av att veta vad det är för riktlinjer vi har att följa. Och våra arbetsgivare är skyldiga till det. Och också våra arbetskamrater och samhället. Att veta på vilket sätt och när vi faktiskt får stöd och hjälp ifrån samhället. Så att förtydliga rehabiliteringskedjan, inte mjuka upp, utan förtydliga, det är vad jag och Centerpartiet vill. Tack för det. Slutreplik då från Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack Solveig Sander. Vänsterpartiet tycker det låter som toppen med en rehabiliteringsskyldighet för samhället och för arbetsgivaren. Så där är
toppenbra tycker vi. Men det blir lite fel med de här skarpa tidsgränserna. Och förut så utförsäkrades ju då 83 000 personer när den här bortre parentesen, så kallade stupskottstocken, infördes. Så Vänsterpartiet kan inte se att det är bra. Utan vi vill ha en mer realistisk och mänsklig rehabiliteringskedja som utgår från det som människor faktiskt är. Det går inte att pressa in oss i de här mallarna. Och inte minst tycker jag själv och Vänsterpartiet att Kristin Udding, som idag utförsäkras fast hon har klivit i pandemin, bevisar just det. Tack för det. Och slutreplik då till Solveig Sander, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Ida Grablesson tar ju naturligtvis upp problemen med pandemin, och det kan jag hålla med om. Det är ju någonting som inte följer de gängse reglerna eller diagnoserna. Så det är ju, vill jag säga, en sak för sig. Men samtidigt så vill jag säga till Ida Gabrielsson och Vänsterpartiet att om rehabiliteringskedjan fungerade som den skulle, att man fick hjälp och stöd mycket tidigare under sin sjukskrivningsprocess, redan när man har fått sjukskrivningen ifrån läkaren, eller ännu tidigare när arbetsgivaren ser att man har sjukskrivning under en vecka, då är det ju faktiskt oerhört viktigt att man får hjälp och stöd direkt. Så följer vi rehabiliteringskedjan och det som ska ingå i de här perioderna, så borde problemen vara betydligt mycket mindre. Men människor, ingen sak, reagerar olika. Tack så jättemycket. Tack för det. Och då var det replikskiftet avslutat. Och här hade vi lite överseende med du och annat i denna avrundning. Och då går ordet för anförande till Bengt Eliasson, Liberalerna. Varsågod. Nej, det har jag inte pratat om. Fru talman, jag ska inleda med att säga något som jag tror alla i den här kammaren kan ställa upp på. Alla ska kunna känna sig trygga vid kortvarig eller långvarig sjukdom. Sjukförsäkringssystemet ska se till att alla människor har en rimlig försörjning ifall de blir sjuka. Och fru talman, sjukförsäkringen ska ju i normala fall vara aktiv och anpassad efter de sjukskrivna, så att fler kommer tillbaka till arbetslivet så snabbt som möjligt. I normala fall. Men fru talman, under den här pågående förskräckliga covid-19-pandemin så har gränsen för vad som är normalt flera gånger flyttats och flyttats och flyttats. Till exempel, när ska en sjukskrivning kräva läkarintyg? Vilka tidsgränser är det som ska gälla i sjukförsäkringen? Vilka ersättningsnivåer i våra olika fack inom socialförsäkringarna är det som ska gälla? Flera saker som bara för ett år sedan var ganska självklart att vi inte behövde debattera, inte behövde fundera över, idag nästan normalt. Risken för smittspridningen är ju en av anledningarna, men också sjukskrivna redan i den vanliga vårdvardagslunken tar oerhört mycket tid i anspråk av Sveriges läkare. Tid som helt enkelt nu längre inte finns. Vi liberaler menar att det behövs åtgärder som ger både bättre arbetsmiljö, både i normalitet och i pandemi. Som ger stärkt patientsäkerhet både i den normala vardagslunken och i det extrema. Och klokare resursanvändningar både i de här svåra tiderna men också permanent framåt. Sjukförsäkringen och aktivitetsersättningen ska ju hjälpa, inte stjälpa. Den ska ge stöd och vägledning genom. Den ska vara en snitslad bana
för den enskilde, en fyrled som leder tillbaka till ett fullvärdigt liv, till arbete och till gemenskap. Fru talman, många med funktionsnedsättning döms ut från arbetslivet redan när de går i skolan. De räknas bort, de åsidosätts, de ställs åt sidan. Många går slentrianmässigt direkt från förlängd skolgång till aktivitetsersättning. Det är självklart inte okej. Det är resurslöseri med kompetenser och med mänsklig delaktighet. Förlängd skolgång, särskola, betyder inte att man inte kan arbeta. Betyder inte att man är mindre värd. Den som behöver förlängd studiegång, den som behöver särskild skolgång ska få ha möjlighet till studiemedel, inte till aktivitetsersättning. Aktivitetsersättning ska inte låsa in i livslångt utanförskap eller i fattigdom. Det ska vara en möjlighet till utveckling och delaktigt liv. Fattigdomen för många i LSS-gruppen har accelererat under de senare åren. Dels på grund av dåligt anpassad aktivitets- och sjukersättning med hög skatt. Dels på grund av orimligt höga hyror i gruppbostäder eller aktiviteter. Den statliga bostadstillägget höjs dessutom inte i samma takt som varken hyror eller som för andra grupper. Och det här är något som vi liberaler debatterar, kämpar för och driver på. Och det kommer vi komma tillbaka till. Fru talman, pandemin är en oerhörd påfrestning på oss alla, var och en. Och på våra gemensamma samhällsfunktioner, ja, på hela vår värld. Allt som vi ansåg vara självklara beståndsdelar i våra liv är förändrat. Men det ger oss inte enbart en lång rad negativa effekter. Det är ju också att vi ser brister, revor, felaktigheter. Ja, en del rapporter visar ju på rena katastrofer. Möjligheter ger det också. Möjligheter att omskapa, att förbättra, att göra om och göra rätt. Och från Liberalernas sida så ser vi mycket allvarligt på det som nu visar sig så tydligt finnas där under ytan. Men det ger oss ju möjlighet att göra bättre, inte minst i de områden som vi debatterar just nu. En lång rad tillfälliga insatser har gjorts under året för att så långt det går lindra pandemins effekter. Och sannolikt kommer ju också mer behövas. Både förlängning av det som redan är fattat beslut om, men också nya delar som jag är ganska säker på vi kommer få återkomma i. Vi får väl se om vi kommer upp till tvåsiffrigt tal om ändringsbudgetar även nästa år. Men att insatser behövs, fru talman, det är helt klart. För, fru talman, sjukförsäkringssystemen och funktionshinderpolitiken, det är ju olika delar av helt kommunicerande kärl. Men vi hanterar dem i stuprör. Om regioner snålar med vård och rehabilitering och hjälpmedel kan det leda till att människor blir mer utsatta, mindre självständiga än de annars hade kunnat vara. Någon som hade kunnat arbeta, betala skatt, blir istället beroende av sjukersättning. En annan blir beroende av mer personlig assistans. En tredje kan inte vara aktiv och vårda sin hälsa utan behöver mer sjukvård. Uteblivna investeringar i människor riskerar leda till högre kostnader på sikt. Och det är tydligt angivet i många regelverk att myndigheter ska samarbeta så att stödet till sjuka eller personer med funktionsnedsättning blir optimalt och så att ingen hamnar mellan stolarna. I praktiken så har det ju visat sig allt för tydligt att myndigheter istället skifflar ansvar mellan sig, inte minst i pandemins spår. Och nu skifflar ju dessutom alla nivåer i samhället allting åt alla håll. Bara ansvar att inte hamna hos oss. Slutligen, fru talman. Pandemin har visat oss hur bräckliga delar av vårt system är.
Det har blivit mycket tydligt att kontakter med myndigheter måste vara hanterliga, förståeliga och begripliga, även för de som är sjuka. Myndigheter kan vara helt avgörande för oss när vi behöver stöd, men idag kan människor med många myndighetskontakter nästan till drabbas av administrationsutmattning. I pandemins spår så ser vi förskräckliga effekter på detta. Givetvis behövs underlag och dokumentation, men det överordnade målet måste vara att lyfta invånare och ge dem möjligheter. Vi måste snåla på det onödiga, aldrig på omtanken. Ett portaluppdrag bör därför införas i myndighetsdirektiv som betonar målet att stötta och lotsa. Till slut, fru talman, vill jag citera: i de hus där jag går in så ska jag vara till gagn för de lidande, slutcitat. Det är ett citat från den hippokratiska eden. Det borde gälla myndigheter, det borde gälla oss förtroendevalda, lika väl för de läkare som de skrevs för. Tack fru talman och bifall till liggande betänkande. Tack för det, och på anförandet har repliker begärts av Ida Gabrielsson och Vänsterpartiet och Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Ordet går först då till Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket fru talman. Tack så mycket Bengt Eliasson för ledamotens engagemang i funktionsrättsfrågor. Det är någonting som ledamoten Bengt Eliasson och jag delar. Men samtidigt så måste då ställas frågan om man spar på det onödiga och satsar på det viktiga. Varför har då det budgetförslag som Bengt Eliasson och Liberalerna går fram med kvar straffskatten till alla sjukpensionärer? Varför har då förslaget som Bengt Eliasson står bakom inte med en höjning av taket i bostadstillägget, precis som det finns för äldre pensionärer? Varför har inte en tydlig satsning på gruppen med sjukersättning förts in i budgetförslaget? Eller är Bengt Eliassons uppfattning att det nödvändiga är att ta bort värnskatten, hjärtefrågan för Liberalerna, på 6 miljarder? Det förslaget ligger ju kvar i år. Det tjänar till exempel Volvos vd 2,5 miljoner på årligen. Är det mer nödvändig satsning än satsningen på att ta bort i så fall straffskatten för landets sjukpensionärer? Det är en satsning som kommer dem till del som tjänar över 61 000. Sjukpensionärer har väldigt mycket mindre än så i plånboken. Varför står Bengt Eliasson och Liberalerna bakom ett sådant agerande och förslag? Tack. Bengt Eliasson, Liberalerna. Varsågod. Tack fru talman och tack ledamot Ida Gabrielsson för frågorna. Att sätta samman ett budgetförslag när man är i en samarbetssituation, det är ju någonting som Vänsterpartiet väl känner till hur det är, eftersom man varit i den situation sedan i stort sett Hedenhös gick här på jorden. Frågorna som Vänsterpartiet nu ställer till mig genom Ida Gardersson studsar ju ganska snabbt tillbaka, fru talman. Därför att det är av exakt samma skäl. I förhandlingssituationer så får man sånt och man ger sånt. Jag hade gärna sett att vi hade både kommit längre med den breddade skattesänkningen för hela kollektivet, både när det gäller ålderspensionärer, de med sjuk- och aktivitetsersättning. Det hade varit rimligt och hade varit fullt rättvist. Nu kom vi inte dit. Precis som de delar där Vänsterpartiet tidigare, bland annat med de siffersatta målen som i en annan replikskifte Ida Gabrielsson lyfte, fru talman.
som kom till 2015. Och då satt Ida Gabrielssons parti själv vid förhandlingsbordet. Så att vi kommer komma tillbaka. Och det är ett löfte, fru talman. Vi kommer komma tillbaka, vi kommer fortsätta driva på, därför att det måste vara en rimliga nivåer i även sjuk- och aktivitetsersättningen. Det måste vara rimliga bostadstillägg, precis som för ålderspensionärer, så tycker jag vi att det här hänger ihop. Vi kommer tillbaka. Tack. Tack för det. Slutreplik, Ida Gabrielsson, varsågod. Tack, Bengt Eliasson. Det siffersatta målet var inget vi förhandlade i budget, utan det var sånt som de klubbade till själv, regeringen. Men det som Bengt Eliasson kan fundera över då är ju att idag så hänvisas personer med funktionsnedsättning ut ur aktivitetsersättningen rakt till, till socialen. Tycker du att det är rimligt, eller är du beredd att bifalla mitt initiativ om en översyn av Försäkringskassan, som också funktionsrättsrörelsen har påtalat att det finns stora problem med? Och det som också måste funderas är då att jag ser att Socialdemokraterna ser väldigt glad ut här i salen, så att om ni släpper det här med värnskatten, så tror jag, om jag bara gissar, så hade nog ändå Socialdemokraterna kunnat tänkt sig att ta den här skatten istället. Det är ett sånt inside-tips från Vänsterpartiet, att nästa gång ta det då, så ska ni få se att ni får till det. Tack. Slutreplik, Bengt Eliasson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Ida Gabrielsson lyfter fram en ganska bred palett av frågor som definitivt inte alltid hör hemma i en budgetdebatt, men är likväl väldigt viktiga frågor. Om Vänsterpartiet vill ha goda tips och idéer, det vet jag för att Ida har ju redan plockat upp, Ida Gabrielsson har redan plockat upp en rad förslag ur våra kommitté- och partimotioner och lagt som utskottsinitiativ i bland annat socialförsäkringsutskottet. Och det tycker vi är bra. Men vi vill bara peka på att när det gäller budgetsamarbetena så håller man sig till det, precis så som Vänsterpartiet har gjort genom så många år i tidigare tillsammans med Socialdemokraterna. Tack. Tack för det. Och då var det replikskiftet avslutat, och ordet för replik går då till Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, ledamot Eliasson pratade här om i slutet om att målet måste vara att stötta och lotsa. Och det är ju någonting som låter väldigt bra. Men den regering som Liberalerna har ingått olika överenskommelser med driver ju istället att målet ska vara att få ner antalet sjukdagar. Och det målet har då blivit i praktiken överordnat att stötta och lotsa människor som är sjuka, av läkare bedöms vara sjuka och av Arbetsförmedlingen bedöms inte kunna ta ett arbete. Trots detta så utförsäkras de, och där fanns jag att det borde skickas nya direktiv till Försäkringskassan. Om nu Liberalernas mål är att stötta och lotsa, är då Liberalerna beredda att trycka på den socialdemokratiska och miljöpartiska regeringen om att ändra de här direktiven så att vi kan få bättre ordning i sjukförsäkringen? Nu är det ju vissa lagförslag som är på gång. Men läget är ju just nu ändå ganska akut. Vi ser hur människor som går på aktivitetsersättning, trots att de tidigare blivit beviljade, så plötsligt ändras besluten och de får avslag. Jag ser inget självändamål med att ungdomar ska gå på aktivitetsersättning om de kan återgå i arbete. Men då måste det finnas de förutsättningarna först. Så min konkreta fråga är, vilka åtgärder, om det nu är viktigt för Liberalerna med en trygg sjukförsäkring som har målet att stötta och lotsa, är då Liberalerna beredda på att trycka på regeringen att vi faktiskt också kan uppnå det i praktiken? För så anser inte jag att det fungerar idag. Tack för det. Då går ordet till Bengt Eliasson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Svaret på Julia Kronlids fråga är ganska enkelt. För första gången i vad jag vet i mitt partis historia så har vi lagt en kommittémotion, partimotion, kommittémotion, förlåt fru talman,
i socialförsäkringsutskottet som enkom handlar om Försäkringskassan. Det är bara att läsa i den. Där är väldigt tydligt vad vi prioriterar och vad vi driver på. Och den kommer vi fortsätta vidareutveckla. Det är en första motion som genom åren kommer att vidareutvecklas framåt. Det kan jag garantera. Vi har ingenting i varken januariavtal eller, och ingenting som är stipulerat vad jag vet i några regeringsförhandlingar just nu som handlar om de här delarna. Definitivt inte i januariavtalet. Så det får vi återkomma till. Men vad mitt parti vill, vad jag strävar efter, fru talman, det är ganska tydligt i den partimotion eller kommittémotion som ligger på riksdagens bord. Så att det är bara för Sverigedemokraterna att komma tillbaka och läsa i den. Tack. Tack, Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, men jag kommer följa Liberalernas politik vad gäller sjukförsäkringen och hoppas på att Liberalerna kan också vara med och trycka på regeringen i att de här direktiven till Försäkringskassan måste förändras. Och vi har också lagt fram en rad förslag i våra kommittémotioner för anledning att komma tillbaka till den debatten. Men en annan fråga är... Ledamot Bengt Eliasson tog också upp i sitt anförande om bristen på vård och rehabilitering och att det inte ska drabba den enskilde. Och här la ju vi fram ett utskottsinitiativ om att man borde se över den här tillfälliga förordningen som finns nu. Att man inte ska behöva utförsäkras när man inte får tillgång till vård och rehabilitering när vi har en väldigt belastad sjukvård. För det finns brister idag. Det kommer otaliga exempel på människor som utförsäkras trots att de inte får tillgång till vård och rehabilitering. Men Liberalerna var inte beredda att gå vidare med ett sådant initiativ. Så vad tycker Liberalerna att det är rimligt att man ska utförsäkras samtidigt som man inte har fått tillgång till sin vård och rehabilitering? Tack så mycket. Tack. Bengt Eliasson, Liberalernas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Julia Kronlid vet ganska väl hur arbetet här i riksdagen går till. Samtalet med regeringen och förhandlingarna runt vad som i alla de delar som måste till och som sker och som hela tiden sker nu, inte bara i pandemins spår utan förhoppningsvis också kommer bli mer långsiktiga. Och det är ju en blandad kader som just nu förhandlas och som redan har förhandlats. Det sker med regeringen. Regeringspartier och samarbetspartier går inte initiativvägen om det inte är så att det ligger helt utanför. Och då kommer man också tillbaka in i en regeringsförhandling och kan genomföra saker direkt. Så att det är skillnad, fru talman, på att antingen bullra högt och få lite gjort eller inte låta så mycket men få saker och ting gjorda. Och vi får saker och ting gjorda. Tack. Tack för det. Det var replikskiftet avslutat. Vi återgår till talarlistan. Nästa talare för anförande är Mats Berglund, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Sverige har en lång tradition av starka försäkringssystem som träder in den dagen då något händer. När man blir av med jobbet, när man blir sjuk eller när man på annat sätt tappar inkomsten. Då ska det finnas skyddsnät som fångar upp. Det har man rätt att förvänta sig. Det är välfärdsstaten. Men när vi ser revor i skyddsnäten och när de blir allt tydligare, då är det inte bara enskilda individer som faller mellan maskorna. Det handlar om förtroendet för både välfärden och staten. Vi kan inte riskera det. Vi behöver reparera revorna. Sjukförsäkringen som vi debatterar idag, det är en del av välfärdssystemet för ekonomisk trygghet. Den finansieras via statsbudgeten genom sjukförsäkringsavgiften som är en del av arbetsgivaravgiften och bekostar sjukpenning, rehabiliteringsersättning, sjukersättning och aktivitetsersättning. Den ekonomiska tryggheten vid sjukdom och funktionsnedsättning utgör en rätt betydande del av statens budget. Kostnaderna uppgår till nästan 100 miljarder kronor för nästa år. Coronapandemin har drabbat många, påverkat oss alla på olika sätt men också satt spår i statens socialförsäkringssystem. Men pandemin har kanske framför allt visat på vikten av att ha starka system att luta sig mot när katastrofen slår till. Regeringen har sedan i vårat agerat resolut genom en lång rad ändringsbudgetar och tillfälliga åtgärder för att minska pandemins effekter.
då har de system som vi har byggt upp under lång tid varit helt nödvändiga. Men det har också inneburit påfrestningar, inte minst för myndigheten, Försäkringskassan. Och det kommer att innebära fortsatta påfrestningar även under det kommande året. De tillfälliga åtgärderna som vidtagits har visats vara betydelsefulla. Och flera av dem kommer också att förlängas efter årsskiftet. Men förhoppningen är ju att 2021 blir det år då vi kommer till rätta med pandemin och att vi då successivt kan börja återgå till det mer normala. Fru talman, jag inledde med att påtala revorna i socialförsäkringen. Jag fortsätter där. Hela sjukförsäkringssystemet med rehabiliteringskedjan som den borgerliga majoriteten införde 2008, som Miljöpartiet då röstade emot, är satt under hård press just nu. Vi tar del av mängder av vittnesmål och berättelser och vi läser utredningar och rapporter att sjukförsäkringen inte fungerar som den ska. Allt för många utförsäkras eller nekas sjukpenning trots att de är för sjuka för att arbeta. De hårda kraven vid tidsgränserna i det som kallas för rehabiliteringskedjan motverkar i själva verket och försvårar i många fall rehabilitering. De hårda kraven, risken att bli utförsäkrad, bidrar till ökad stress och försvårar återgången till friskhet. Dessutom så ser vi att allt för få långtidssjuka beviljas sjukersättning och aktivitetsersättning. Det här vet vi om sedan länge och regeringen har tillsatt flera utredningar för att kartlägga problemen och ta fram förslag på åtgärder för att komma till rätta med bristerna. Och ytterligare utredningar är på gång. Vi har ett antal färdiga betänkanden nu som har remissbehandlats. Det rör sig om förslag som handlar om bedömningen av arbetsförmågan och regelverket kring det. Om en mer flexibel övergång från det skede då man prövas mot det arbete man redan har till prövning mot hela arbetsmarknaden. Om att lätta på regelverket för personer som närmar sig pensionsålder. Om mer flexibla och individanpassade regler för rehabiliteringen. Och om tryggare villkor i den växande marknaden för timanställda och tillfälliga arbeten. Till exempel det vi kallar för gigekonomin. Det här finns i Claes Janssons utredning. Men det handlar också om att myndigheten, Försäkringskassan, behöver bli bättre på att stödja de som är sjuka genom hela processen. Från ansökan till rehabilitering och i bästa fall till återgång till friskhet och arbete eller möjligen studier. Och det gäller inte minst en grupp då som har försörjningsstöd och det är förslag från Mandus Frykmans utredning. Det är långa rader av förslag, av bra förslag som skulle kunna förbättra sjukförsäkringen. Vi behöver implementera de här förslagen. Men för att göra det så behövs ju stöd och majoritet i riksdagen. Det har ju varit rätt oklart med det, men jag tycker jag hör i debatten ändå att det börjar röra på sig. Så jag hoppas att vi kan komma någon vart med de här förslagen. Och jag är glad att vi har en regering som ändå vill och avser att förbättra sjukförsäkringen. Och som nu också nyligen har tagit kliv för att göra det. Från i mars nästa år så införs en ny bedömningsgrund, ett nytt beviskrav, övervägande skäl för att skjuta upp prövningen mot normalt förekommande arbete vid dag 180. Det kommer innebära att färre får avslag och fler beviljas fortsatt sjukpenning. Men vi behöver ju fortsätta med dag 365, med att Försäkringskassan ska ange vilken typ av arbete som kan komma i fråga, men också med de andra förslagen så att utredningarna blir verklighet. Men fru talman, Miljöpartiet har fler förslag. På lång sikt så vill vi ha ett helt annat försäkringssystem än dagens rehabiliteringskedja. Vi vill slå samman sjuk- och arbetslöshetsförsäkringen, ställa allt under en och samma myndighet som har ett mer inlyssnande uppdrag. Bedömningarna måste bli mer flexibla, individanpassade och utgå ifrån ett helhetsperspektiv. Och målet, det bör nog vara återgång till friskhet och högre livskvalitet snarare än till arbete. Även om de här två målen oftast i praktiken faktiskt sammanfaller. Och vi har kallat det här nya systemet då, som vi vill införa, för arbetslivstrygghet. Men fru talman, stora reformer tar ju tid. I närtid så behöver vi därför titta mer på hur vi till exempel kan ge läkaren större inflytande, åtminstone över de kortare sjukskrivningarna, inför mer flexibla och individanpassade rehabiliteringsregler med målet att förbättra hälsan.
öka bevillningsgraden i sjukersättningen för att motverka otryggheten i upprepade förlängningar av sjukpenningen. Och vi behöver trygga system också för de grupper som inte alltid omfattas idag. Det kan handla till viss del om studenter som behöver ett tydligare regelverk, om egenföretagare men också om kulturarbetare. Jag nämnde ju tidigare också gigekonomin. Vi har under många år i flera valrörelser hört borgerliga politiker tala om att vi behöver fler enkla jobb. Nu är de här, de enkla jobben, på bred front. Det handlar om att flytta eller leverera varor, köra ut färdlagad mat, ladda upp och ställa upp elsparkcyklar, tanka eller ladda elbilar. Till stor del så kan man nog tycka att de här jobben fyller en viss funktion. Det gör livet lite enklare, åtminstone för oss då som bor i storstäderna, som är lite privilegierade kanske. De möjliggör, det ska jag säga också, den delningsekonomi som vi i Miljöpartiet länge har velat se. Underlättar elektrifieringen i mobiliteten, i städerna åtminstone. Men det finns, fru talman, en baksida här, en väldigt, väldigt mörk baksida. Och det är ju de här dåliga, många gånger usla arbetsvillkoren. De här jobben måste regleras. Och det gäller inte minst socialförsäkringarna. Men naturligtvis då också på en hel del andra områden, arbetsmiljön, löneläget och så vidare. Men åter då till sjukförsäkringen. Det grundläggande problemet, det måste också åtgärdas. Vi kommer att behöva komma till mer hållbara arbetsliv, till mer hållbara liv för att minska inflödet i sjukvården och i sjukförsäkringen. Vi behöver leva friskare liv. Det handlar om vad vi äter, hur vi rör oss, hur vi arbetar, hur vi organiserar vår fritid. Vi måste bli friskare. Och det gäller till stor del att komma till rätta med den mycket oroande kollektiva försämringen av den psykiska hälsan. Och här finns mycket att göra. Grön omställning, det handlar inte bara, som många tycks tro, om att värna miljö, klimat, biologisk mångfald. Det handlar också om att ställa om till mer hållbara liv. Och fru talman, jag tror att jag är sist ut i den här debatten. Och det här är min sista debatt för året. Så jag vill passa på att tacka alla utskottet. Några av er kommer att fortsätta debattera migration. Jag vill önska god jul också. Och så vill jag naturligtvis också stämma in i och följa upp alla tidigare både lyckönskningar och tack till Solveig Sander som slutar nu. Din långa erfarenhet och kunskap och klokhet kommer att bli saknad i utskottet. Tack så mycket Solveig Sander och god jul allihopa. Tack. Tack så mycket. Och så vill jag yrka bifall till betänkandet. Det får jag inte tack glömma. För det. Och tack så mycket för det, och jag får också önska en god jul tillbaka. Men debatten är inte slut än, utan på Mats Berglunds anförande har Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet, och Julia Kronlid, Sverigedemokraterna, begärt replik. Och du går först Ida Gabrielsson, verkligen. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack Mats Berglund, Miljöpartiet. Min fundering handlar om Miljöpartiets prioriteringar i regeringen. Det låter ju i salen som att alla är för en bättre sjukförsäkring. Att alla kan ställa upp på de utredningsförändringar som ändå skulle leda till viss förbättring. Men ändå så finns det bara ett klartecken för en liten del av de förändringarna. Det finns fortfarande inget tydligt klartecken för det som Vänsterpartiet och Centerpartiet har sagt, att man ska ha angivet arbete. Och det finns inget klartecken för att gränsen vid 365 ska tas bort i sjukpenningen. Sjukersättningen är mer otydligt vad det finns ett klartecken till. Då undrar jag, är det så att Miljöpartiet endast prioriterar natur och så? Eller finns det någon slags prioritering som riktar sig just till den här gruppen i era förhandlingar? Kommer ni att driva det här som hårdast och säga att nu kräver vi ändå att vi sätter ner foten och genomför den här utredningen? Kommer Miljöpartiet se till att regeringen går fram med utredningens förslag? Och kommer du
och Miljöpartiet kräva av regeringen att genomföra en tillfällig lättnad för alla sjuka fram till att förslaget kommer i kraft, så att de som utförsäkras nu och som har ryckt in i vården också kan få sin rätt till sjukersättning. Tack så mycket, Mats Berglund, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ledamoten Ida Gabrielsson för frågan. Det är ju så att regeringen tillsätter ju inte utredningar bara för att det är roligt att utreda någonting, utan det är ju för att man vill genomföra förändringar. Utredningarna har pågått i flera år och de har också remissbehandlats. Och det är ju så att nu sonderar vi, måste jag väl ändå säga, möjligheten att faktiskt få igenom förslagen också i riksdagen. Om det finns en majoritet och en uppslutning här i kammaren bland partierna. Det har ju inte sett ut så tidigare. Jag tycker ju, som jag sa också i mitt anförande, att det verkar finnas lite öppningar. Det rör på sig. Jag tror att medvetenheten om frågorna har ökats. Så att självklart är ju vår ambition att få igenom de här förslagen. Ledamoten Ida Gabrielsson frågade också om sjukersättningen. Den försäkringen ingår ju inte i de här utredningarna som har funnits, men vi har ju tillsatt en ny utredning nu som kommer med sitt betänkande relativt snart också, och jag hoppas att vi får väl se vad det blir för förslag i den utredningen, men det är ju helt klart så att det behövs åtgärder där, och det handlar ju inte bara om att höja ersättningen, utan att också fler måste beviljas sjukersättning, framför allt också aktivitetsersättning kanske, men framförallt sjukersättning, så att man inte bollas liksom vidare hela tiden i sjukpenning och får leva i en kontinuerlig osäkerhet om nästa ansökan ska beviljas. Så att jag hoppas verkligen att vi kommer vidare också i den delen. Tack. Tack, Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Nej, det låter förhoppningsfullt att Miljöpartiet också bryr sig om människor i den här sitsen. Och det är så att i år så är det rekord på bottenrekord på hur få som beviljas den här ersättningen i sjukersättningen. Så att sen den infördes alltså. Så att det finns mycket att ta tag i där, och tack så mycket Miljöpartiet att ni verkar ligga på i frågan. Och nu finns det uppenbart en majoritet i kammaren i alla fall. Då är det väl bara Liberalerna kvar, och det ska vi nog kunna fixa tillsammans. Eftersom det är det sista som jag säger här, så skulle jag också vilja önska god jul. Och framförallt rikta ett tack till de människor som har inför den här debatten och under hela den här hösten bidragit med sina berättelser om hur sjukförsäkringen och Försäkringskassan behöver reformeras. Tack så mycket. Tack. Mats Berglund, Miljöpartiets slutreplik. Tack, fru talman. Ja, Ida Gabrielsson undrade om vi bryr oss om människor. Självklart bryr sig Miljöpartiet om människor. Jag tycker att det ligger någonstans väldigt djupt rotat i våra ideologiska rötter, att vi har solidariteter med alla människor. Och inte minst de som har det svårast. Vad det gäller, och det är oroväckande, precis som ledamoten Ida Gabrielsson också säger, att allt färre får beviljad sjukförsäkring, att allt fler blir utförsäkrade. När vi på utskottet frågar generaldirektören så blir svaret att det är ökad kvalitet i bedömningarna som ligger bakom det här. Och det är ju förmodligen sant, det har vi ingen anledning att överpröva eller ifrågasätta, men det är ju ett oroväckande svar. Det betyder ju att vi måste göra om regelverket. Här räcker det inte bara med myndighetsdirektivet, utan det är lagförändringar som behövs göras. Det är min övertygelse. Tack. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, ledamot Mats Berglund klagade på och uttryckte en oro i sitt anförande för det ökade antalet utförsäkringar som har skett på senaste tiden.
Men jag reagerar lite på det, för ledamot Berglund, det är ju jättebra att ledamot Berglund är oroad för detta. Men ledamot Berglund företräder ju ett regeringsparti. Utförsäkring är ju inte ett självspelande piano som bara råkar hända. Det är ju regeringen som har det yttersta ansvaret för direktiv och att leda hur Försäkringskassan ska hantera de här ärendena. Trots att lagen inte har förändrats. Lagen har inte förändrats sen vi hade en annan regering. Trots det så har ju utförsäkringarna ökat kraftigt under Socialdemokraternas regeringstid. Det har blivit utförsäkringar tidigt i processen, redan idag 180. Det är regeringen som har det yttersta ansvaret för det. Och vad tänker ledamot Mats Berglund göra åt det nu direkt? Därför att jag står bakom de lagförslag som är på gång. Redan i höstas så la vi Sverigedemokraterna fram yrkande i vår kommittémotion att regeringen borde gå vidare med de förslag som finns i den här utredningen. Men det går ju att förändra redan nu. Därför att det behöver inte vara så mycket utförsäkringar med den lag som redan finns idag. Eftersom det uppenbarligen inte var så mycket utförsäkringar tidigare om åren. Men det har ökat under Socialdemokraternas tid vid makten. Och det är regeringen som har det yttersta ansvaret. Det är ingenting som bara sker av sig själv. Och vad tänker Miljöpartiet och ledamot Mats Berglund göra för att åtgärda detta nu, så att inte covid-sjuka, så att inte människor som inte får tillgång till vård och rehabilitering och människor som på annat sätt är sjuka och har det svårt inte ska behöva utförsäkras innan de har fått rehabilitering och möjlighet att bli friska? Tack för det. Mats Berglund, Miljöpartiet, varsågod. Tack för talman och tack ledamoten Julia Kronlid. Den här debatten är ju väldigt intressant och jag tycker att vi behöver föra den på ett förutsättningslöst sätt. Vad är det som orsakar att vi nu ser en ökning av utförsäkringarna? Och som jag sa tidigare i replikskiftet med ledamoten Ida Gabrielsson så är ju svaret från myndigheten att det är ökad kvalitetsbedömningarna. Och det är ju ett oroande svar, det måste jag säga. Det finns andra förslag på svar också. Att vi har sett under väldigt lång tid någon form av vågrörelse i hur många som ansöker om sjukersättning och sjukpenning till exempel, men också hur många som blir beviljade. Att det är, liksom, det är någonting i de här väldigt stora systemen som är instabilt, som vi inte riktigt vet vad det beror på, men vi behöver åtgärda det. Och det är ju någonting som regeringen tidigt såg under förra mandatperioden, redan från start 2014, och vi tillsatte då de här utredningarna som nu har kommit med förslag för åtgärder här på lång sikt. På kort sikt så har vi ju förslag också för att, eller vi har ju genomfört en del förslag nu för under coronakrisen för att någorlunda skydda de människorna som riskerar att drabbas nu. Men jag tycker att det är tryggt att höra i alla fall att Sverigedemokraterna och ledamoten Julia Kronlid står bakom att genomföra utredningarnas förslag. Det tycker jag är ett bra besked från Sverigedemokraterna. Jag hoppas att vi får det beskedet också från andra partier så att vi kan göra det. Tack. Tack så mycket, Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, den här utredningen är väldigt bra och det finns många bra förslag där. Och vi har lagt fram inte bara den här med som regeringen kommer fram med nu med övervägande skäl, utan också det som gäller idag 365. Vi har också lagt yrkande på att gå vidare med att lättare få rehabiliteringspenning, rehabiliteringsplan och andra. Vi kommer återkomma till de förslagen sen till våren. Men min fråga är fortfarande att om regeringen såg tidigt att man var orolig över de antalande utförsäkringar. Varför skickades då så tydliga signaler till Försäkringskassan att få ner antalet sjukdagar? Tidigare hade regeringen till och med ett mål om 9 sjukdagar. Det är jättebra att man inte vill att många människor ska gå på sjukpenning. Det vill inte jag heller. Problemet har ju blivit att de här tydliga signalerna, också vad gäller nu aktivitetsersättning, har gjort att bedömningarna, ja, det kanske ökat kvaliteten på sätt och vis, men det har blivit striktare också i att verkligen hårt tolka lagen, kanske mer än vad det har gjort innan. Och det har gett konsekvenser. Och vad tänker... Så mycket. Tack. Ja. Mats Berglund, Miljöpartiet, slutreplik. Varsågod.
Tack för ordförande. Ja, vi har ju till exempel läst i den här studien som heter, vad heter det nu då? Utförsäkringsmaskinen. Ja. Där ju den forskaren gör tolkningen att det här siffersatta målet faktiskt bidrog till en hårdare bedömning. Det fanns inte ett vattentätt belägg för det. Det bygger på intervjuer med anställda på Försäkringskassan. Men det siffersatta målet är ju borta nu. Och nu finns det ett annat mål om att vi ska få hålla nere sjuktalen. Och det är väl rimligt att vi ska försöka göra, men det kanske ligger på fel myndighet. Det är ju, jag sa ju i mitt anförande att vi behöver bygga mycket mer på förebyggande insatser. Men visst, precis som ledamoten Julia Kronlid säger, de här åtgärderna som finns nu på bordet, de kommer förmodligen inte att räcka. Och Miljöpartiet har ju ytterligare åtgärder och vi vill ju helst se ett helt annat system, det som vi kallar för arbetslivstrygghet. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat och det finns inga fler anmälda talare.